se den i år. Oj. Jag kommer inte introducera dig, Marcus. Nej. För att vi väntar på T-tillverkan. T-tillverkan. Ja, det låter rätt. Nej, men du pratar om Botswana. Ja. Låt oss fortsätta. Jag vill ha en fråga. Jag har en fråga om Botswana. Ja, jag kan allt om Botswana, så det är bra. Det är därför det är här. Shoot. Tack. Min fråga till dig om Botswana är, vad tillverkar de? Diamanter. Oj. Mm. Stora? Ja, ganska stora. Är det blood diamonds? Nej, det är liksom legal diamonds. Det är liksom deras grej lite grann. Är det en grej? Ja. Eller, ja, det, alltså, ja. Ja. Med betoning på legal. Ja, med ja, precis. De har liksom, de har en legit industri som inte är blood diamonds. Vilket bara är liksom krig, diamanter som man har fått när man har rapat och dödat. Just det. De har faktiskt lite ordning på sina grejer. Finns det fair trade diamanter som det finns fair trade te? Har de en liten groda på dem? Ja, lite klistermärke. Ja. Är det? Precis som bananer. Ja, du vet att bananer och diamanter var lika. Ja, det var mycket gemensamt. Men jag tror inte på att Svana har bananer alltså. Ja. Mm. Vem är det som har bananer? Det är Ecuador. Är det? Ja, de är värsta bananrepubliken. Jaha. Ja. Är de Nikita Banana? Ja, jag tror det. Eller de har alla de där finns där. Ja. Chiquita. Ja, Chiquita, inte Nikita. Vad heter den andra? Donobe. Dobe. Ja. Någonting sånt. Adobe. Ja. Banana. Yep. Just det. Ja, jag vet inte vad du menar. Men det är alltid jag har doktorerat i Botswana och Ecuador-kunskap. Ja. Ja. Igen. Det är därför jag är här. Nej, jag bara tänkte, alla länder brukar, alltså de flesta länder har ju någonting de är kända för. Ja, exakt. Sin USP. Ja, det kan du nog nämna. Om jag frågar dig, vad är Finland kända för? Ja. Vad säger du då? Bastu. Ja, exakt. Det är det. Ja, er inspiration. Norge. Holland. Brunost. Ja. Jag vet inte, du sa verkligen det första som går upp mitt huvud, men det där är inte bra. Folk vet inte vad det är. Nej, jag vet inte om de vet en hålande heller. Nej, fast jo, jag vet om det. Jo, jag vet ju faktiskt vad brunost är. Ja. Det smakar med smör. Ja. Jag har aldrig smakat det, men jag har bara hört att det smakar med smör. Jag har läst att det smakar med smör. Ja, nu trodde jag att det var med smör. Jävlar. Nice. Välkommen. Var här inne i rummet. Ja. Jag har ju en checklista här som jag brukar dra innan vi börjar. Aha. Så ni kan ju fortsätta snacka lite, bara kolla lite på den och se att det ska jag introducera våran gäst, David? Du skulle kunna vänta lite med det. Jag väntar med att introducera våran Botswana-expert. Exakt. En grej som är bra att tänka på när man poddar, det är att man brukar säga att man ska ha en fist mellan sin mun och micken. Så där, om du sitter så där så är det jättebra. Nu, det var jag lite dålig influence. Vi började ju köra lite ASMR här nämligen. Ja, exakt. Det var därför vi pratade här. Man satt på micken. Flygplansläge och väntade på det. Mm. Exakt. Välkommen till rummet. Blir det så här R-rated också? Om det är ASMR. Automatiskt. Har du någonsin lyssnat på ASMR? Nej. Nej. Det har jag faktiskt inte gjort. Binaural... Någonting. Men jag vet att folk streamar det och tjänar pengar. Jo, det har väl blivit en lite konstig grej. Ja. Jag har ju faktiskt lyssnat på den en gång. Utav ren nyfikenhet. Mm. Skulle göra 5 av 10. Men 5 av 10? Ja! Det är jättebra. Är det verkligen det? Ja, 5 av 10, bara höra. Eller vad? Om en film är 5 av 10... Ja, vänta, oj, jag blandar ihop det där med folk som äter. De som äter och streamar det. Vad är det? Mukbang? Jaha! Mukbang. Jaha! Och ljuden från det. Ah. Nej. Nej, för jag tänkte... Fast 5 av 10 är så här jättetjock tjej som bara sitter och glufsar i sig typ carbonara. Du bara, helt okej. Okay. Så här va. Det där har jag inte sett, så jag kan inte ge rättvis utvärdering. Men du har hört om det. Alltså, så här va. Jag är inte förvånad om att det finns. Bang, kände ordet känner jag igen. Mm. Men jag tror det bara var allmänt. Inte det är sån grej att folk bara kollar på andra äta för att de vill ha lite sällskap när de själva äter det. Nej, men det sjuka är att folk beställer hem mat till dem för de ska äta det. Och de är ofta skitfeta.
Just det, måste de vara feta alltså? Nej, det måste de inte, men jag vet att det är en liten kink. Ja, det är klart. Det lär ju vara en konstig grej. Ja. Allting, helt enkelt. Som fan. Ja. Nej, ASMR är ju bara att de sitter och pratar eller håller på med. Mm. Just det. Ja, och det är exakt. Men nu, checklistan nu är jag, nu är jag redo för podd. Vad heter det? Vill du vara presentatör idag? Jag kan vara presentatör. Du var presentatör. Nej, men varmt välkommen till Passapodden avsnitt 22. Yes. Ett ytterligare stort kliv i våran historia då vi har våran Botswana-expert Marcus med oss idag. Ja, det känns väldigt stort. Varmt välkommen. Tack. Expert på Botswana. Nej, men fan, välkommen. Hur känns det? Jag är glad att du vågade in på det här. Det känns bra, det känns med en ära. Stort fan. Jag tänkte, jag har faktiskt en fråga. Har du någonsin suttit med sådana här grejer förut? Ja, en gång i Lund. Det finns en studentradio vid Lunds universitet. Där är någon sån radioförening typ. Och då fick jag vara med i ett avsnitt och prata om politik i det avsnittet. Ja. Det tyckte jag var ganska kul. Det lyssnade jag på, jag kommer ihåg det. Ja. Men det är sjukt, de kör ju liksom live-radio liksom. Men jag tror inte det är så många som lyssnar på det live alltså. Nej. Alltså, folk lyssnar ju bara på poddar. Jag har faktiskt funderat på det. För det finns ju så här live-funktioner på typ YouTube. Att kanske inte alltså i en nära framtid, men någon gång att vi ska sända live liksom, ja, direkt på YouTube. Ja, absolut kan jag göra det. Det vore typ lite kul. Ja, verkligen. Vilken mukbang. Vilken mukbang. Ja. För, nej, men på riktigt, jag hade absolut kunnat tänka mig. För att jag har sett att det finns flera poddar som gör ungefär samma sak som oss. Och de sänder alltid live när de kör. Jag tänker bara att det kan bara vara en liten kul extra spice. Ännu mer nervös dock. Jo, om man inte kan vara lite eller någonting. Jag tror i många fall att det kan... Alltså så här, jag har varit med och lyssnat när Lucian, hans brorsa, gjorde det. Han hade det för St. Andrews University. Så han var i Skottland så körde han någon live-radio. Och då så vet jag att jag och Lusse gick in. Det brukade vara tre stycken som var inne i chatten liksom. Ja. Det var jag, Lusse och till. Men han visste ju inte vilka vi två var. Så vi gick bara in och skrev en massa dumma grejer. Fantastiskt. Men inte så oskön. Nej, okay. Utan bara skapade konversation och gjorde det lite roligt. Men det gjorde det rätt lätt för honom också bara kunna bolla vidare. Aha. För det räcker med att en person säger någonting så kan det ju... Nej, exakt. Det kan ju födas material ur kommentarerna som skrivs live. Ja. Nej, exakt. Men jag vill veta mer om det jag tänkte, Marcus. Det är ju för att du någonsin fått sån medieträning, eller? Måste du inte få det? Nej, jag har aldrig fått någon medieträning. Men jag läste fan senast igår att det är en kollega till mig som erbjuder det till de politiker som jag jobbar med. För jag jobbar ju på Miljöpartiet i riksdagen. Men när det blir relevant kan jag bara fråga henne så kan jag få en liten grundkurs. Ja. För det finns sådana pressekreterare som jobbar för alla politiska partier. De är experter på hur man hanterar media. Men jag har aldrig gått någon sån kurs. För det måste väl vara en jättestor grej att man måste kunna hantera media. Ja, gud, verkligen. Ja. Men hur kommer det sig att du inte ber? Bara för att de inte tror att du kanske kommer få så många i ditt ansikte ännu? Ja, eftersom jag inte är politiker, eftersom jag inte är folkvald. Det är det. Alltså, man får ju tänka så här, media och politik, då är det så här, de som är valda till att sitta i riksdagen till exempel, de gör ju det för att de är representanter för folket. Och då måste de berätta för folket vad de gör. Liksom. Ja, det är som är medias roll att då berätta det. Liksom. Så de måste ju snacka med media. Mm. Jag måste inte göra det, för jag är ju inte en folkvald. Liksom. Ja, okej. Okay. Så att den dagen det händer tänker jag gå ut och säga då du får medieträningen. Ja, exakt. Ja. Ja. Då kommer jag söka mig till den, tror jag är bäst. Ja, är klart. Men, jag bara tänker... Kör. Nej, men det var inte. Förlåt, fortsätt. Jag bara tänker vilka som måste. Jag tror att alla typ fotbollsspelare måste de... De lär vi behöva. Ja, det tror jag. Det tror jag. Så de behöver det. Man lär ju bara hålla tyst, liksom. Mm. Ja. De säger ju aldrig någonting, känns som. Det är som du säger. De får typ uppgift att säga så lite som möjligt. Eller så himla eller bara vakt som möjligt. Och, jag vet inte. Det fanns... Ja, min tjej snackade om det här om dagen. Att jag tycker inte att det finns något som är lika ointressant som sportare när de ska kommentera någonting.
Alltså det är som att kommentatorerna är så här: så nu går vi ner till planen här, nu ska vi höra den här personen prata. Och den bara, ah, det var ju så här, ah, det är väl, ah, det känns väl, ah, det känns väl okej. Okay. Och de bara, gud vad intressant. Så man bara, det är det ju inte. Alltså, de säger aldrig något intressant tycker jag. Hon höll inte med, hon tycker visst att de säger intressanta grejer ibland. Men jag tycker, alltså jag har aldrig hört någon säga en intressant sak förutom Gudetti när han sa att alla andra kan gå hem. Ja, det var ju lite kul. Men annars har inget kul någonsin sagts. Ja, fan, det är lite hårt. Jag är aldrig hård. Någonsin. Aldrig. Fast inte ofta. Jag håller med. Utav alla intervjuer är väl sällan det faktiskt väldigt kul. Och de som är kul kommer man ju faktiskt ihåg. Ja. Var det inte den? Vilken Nej, det var i och för sig Hamrén. Mm. Också på svenska landslaget som kom i bråk med Bojan. Den var ju rätt nyligen. Och det blev ju världens grej. Kommer du ihåg det? De var efter att, jag vet inte vad det var, men Hamrén hade ju blivit jättearg på Bojan och... Hamrén? Menar du Hamrén eller menar du alltså vår gamla tränare, vad heter han? Ja, alltså senaste, vad fan var han hette då? Var inte det? Det var inte Hamrén. Inte Hamrén, han hette ju något annat. Det är ni som kollar på fotboll. Janne Andersson, jag kommer ihåg. Janne Andersson var det. Hamrén var ju han för flera år sedan. Ja, det vet, tiden går fort. Ja. Okej, men då vet du vilka jag menar. Janne. Alltså, ja, Janne, och började bråka med Bojan och grejer. Okej. Okay. Som är det väl då som säger, det är när någonting väl händer som det inte händer. Men resten måste, alltingen så är man bara så trött som man inte orkar prata om det. Eller så har han blivit tränad att inte säga ett knyst. Mm. Men jag är nästan så att jag vill... För du snackar ju om det här ganska ofta, det här med medieträning och att du känns väldigt fascinerad av just medieträning. Jag kanske är det. Men det är inte första gången du pratar om det. Fan, jag glömmer bort det. Ska vi bara gå en... Vi får bara gå en jävla kurs. Jag bokar in oss på en medieträningskurs. Så att, jag har ju en kompis som heter Erik. Hans pappa, han kan ju sådana där grejer. Men då går vi hos honom bara. Det är ju perfekt. Jag tror han fakturerar ganska mycket, men det kan vi väl skicka till. Jag lägger det på podden. Jag lägger på Miljöpartiet. Patreon. Exakt, Patreon. Ja, exakt. Ja. Exakt, när vi har en Patreon, då direkt. Mm. Vi vill ha hjälp med medieträning. Vi bara sitter här tysta, för vi har lärt oss att man ska inte säga. Man ska inte ge bort någonting. Världens tråkigaste podd. Men var det på mer att det kom fram någon nu som frågade dig någonting? Verkligen, för du kanske skulle vara en del. Eller man kunde rösta på dig. Då plötsligt lär de intervjua dig. Hur tror du att det hade varit? Hade du vågat prata 100%? Eller hade du behövt hålla tillbaks? Jag pratar ju med... Det händer ju att jag pratar med journalister. Det är liksom det jag befinner mig just nu. Liksom. Bara förra veckan så hade vi... alltså Miljöpartiets studentförbund. Vi hade så här utfrågning av de nya språkrörskandidaterna. För Miljöpartiet söker ju ett kvinnligt språkrör. Och då var det ju journalister där. Och då kunde man snacka lite med dem. Och det var någon gång han frågade sig, men hur tänker du kring det här? Och jag bara, ja, jag vet inte om jag kan säga det. Han bara, ja, men det här är ju off the record. Och så det är så okay. De jobbar. Så att det är ofta så att folk, eller journalister... De snackar nog väldigt mycket med väldigt så inflytelserika personer för att få liksom deras förtroende. Och sen plötsligt kan de säga så här: okej, men är du villig att säga det där liksom on the record? Så okay. Det är kanske 80% informellt snack som inte spelas in. Och sen 20% kanske när man faktiskt kommer överens om att okej, men nu spelar vi in. Mm-hmm. Men då kanske de försöker bygga någon form av relation till dig. Ja, det är jag medveten om. Ja. Det får du tänka på då. Mm. Ja, men det är de smörar någon... för dig. Ja, är inte det lite någon form av press då? Alltså det måste ju vara en svår del av det. Jo, precis. Man får inte bli för avslappnad. Nej. Och sen också när man ska svara på en fråga, då vet jag i alla fall att ett av de kändaste tipsen är att man ska tänka i typ, i alla fall typ 3-4 sekunder. Det ska kännas lite onaturligt länge för en själv, men för typ de som lyssnar och de som tittar är inte det så konstigt. Det viktigaste är att man liksom bara slänger ur det första man tänker på, utan man så här, tänker på frågan, tänker man ska liksom uttrycka sig och sen så svarar man. Mm. Man ska hellre ta mer tid än för lite. Liksom. Det låter bra. Men det tror jag man kan tänka sig också allmänt. När man gick i skolan så var man jättestressad, alltså lite yngre, när man skulle hålla presentationer. Men ändå till slut, när man blivit äldre så var det inte så farligt. För då var man inte så rädd för att stå där lite tag. Bara, alltså, jag vet inte. Men har ni sett, det är ju en helt sjuk video. Det var Ekerö kommun, tror jag. Där det var en väldigt viral video. Det var deras presschef eller någonting på kommunen då, som fick en fråga om varför hela kommunledningen åkte upp till Sälen och bodde på fint hotell och åt middag för typ 89 000 kronor och drack champagne. Och då bara var han tyst i så 30 sekunder.
Oh, jag tror alltså, så en lång tystnad. För han hade ju då lärt sig så här, om man inte vet hur du ska svara, vänta, tänk innan du svarar. Men han kom ju aldrig på någonting. Så tystnaden bara fortsatte. Fortsatte. Och sen så harklade han sig bara, jag måste bara gå och dricka lite vatten. Och så bara gick han. Ja. Men inte den jättegammal. För det finns en annan, när det var en kille som stod framför kameran, också en politiker. Det här var flera år sedan. Och då var det exakt samma, att han hade typ spenderat pengar han inte borde spendera och sådär. Och då blev han intervjuad så här. Och så började han hela tiden bara, han började så här harkla sig och grejer, för han kom inte på vad han skulle säga. Och så bara, ursäkta, jag måste gå härifrån. Och så gick han på toa. Jo, det är den, det är samma. Men den är skitgammal ju. Ja, det var inte, jag tror du sa att det var nyligen. Nej, det vet nej, jag inte om det är så. Dåligt så. Mm. Ah, men kul. Chans nu. Vad händer med honom då? Ja, bra fråga. Jag tror inte han fick behålla sitt jobb. Ah, okay. Om han fick det så är det jättekonstigt. Men det är roligt att du nämner det här, för jag såg faktiskt bara senast igår en liten så här nyhetsflake. Att det var någon i Nigeria som hade blivit ifrågasatt var pengar hade försvunnit. Och han hade låtsats svimma. Det här var liksom inte jag sa. Jo, så det finns en bild på honom. Han ligger liksom huvudet bara rakt ner på platt på bordet. Bara så här. Och liksom bara låtsats svimma. Men, vad gör du? Och jag vet inte hur länge han så. Jag vet inte, jag såg inte videon. Jag tror bara folk liksom bara blev så förskräckta och imponerade av hans mod och bara låtsats svimma. Alltså verkligen spelade play possum. Bara spelade död. Men han skjuter ju bara på problemet, för sen så kommer han ju behöva svara på frågan. Men det kanske var det han lärde sig på sin medieträning. Bara, om du... Han bara, hur var det? Skulle jag vänta eller skulle jag spela död? Om du svimmar i 1,5 minut, då har du 1,5 minut på dig att tänka vad du ska svara. Ja. Fett kul om han kom upp från sin svimning, alltså bara en minut senare, bara hade ett asbra svar. Att det har funkat helt sjukt bra. Han bara, förlåt. Ja. Så var det så klockrent svar. Ja. Ja, men jag såg på tal om att vakna upp och bara sådana här saker. Någonting som jag skulle vilja prova, jag sett ett prank som jag sett nu några klipp på. När någon liksom är typ avsvimmad men har bara somnat i en stol eller vad som helst, ofta på en pub. Och så lyckas de bära dit ett bord, bär dit, och så sätter sig några personer på andra sidan av bordet. Och så håller man, tar man upp kortlek och alla bara sätter sig med korten. Och sen sätter man några kort, även den här personens hand, oh, som man sitter halvträtt. Och sen så läcker man till och bara, det är din tur. Och så och det är bara kul att jag kommer och bara sitter och bara... Och bara är med på det. Ja, för två, uppenbarligen, det är kanske fler som har gjort det. Men de som har sett har de bara liksom lagt ett kort liksom, bara helt av häpnad. De vet ju inte vad de gör där. Kul. En annan sån grej som också jag har sett, det är typ ett prank när folk ligger typ och sover, antingen i soffan eller typ i en hängmatta eller någonting. Och så går folk fram, går någon fram och bara, hallå, hallå, så här, mamma är på telefonen eller något. Och så ger de en flip-flop. Ser de? Och de bara vaknar och bara, ta flip-floppen och bara, hallå, stoppar den som en telefon och bara, hallå, hallå. Oh, shit. Det är väl som man är väl som att snurrig när man inte liksom, jag vet inte hur långt man kan gå när man vaknar. Man köper allt. Det finns ett annat klipp när det är en kille som också ligger och sover, en lite äldre herre. Och så kommer det fram typ hans son säkert med så här något form av brädspel. Det ser ut lite som Otello liksom. Och han ligger och sover. Och så tar han den här killens hand, han som ligger och sover, på den här brädorna. Eller brädan. Och så börjar han typ i sömnen halvt köra lite. Och sen vaknar han. Och är så jävla förvirrad. Och så bara gör så här. Och sen så bara vaknar han bara. Och stirrar han bara så här på sin sån. Hur länge så bara. Alltså det är det roligaste klippet. Ja, det finns inget roligare. Jag måste bara komma i lägen där fler folk somnar. Jag vet inte, det är så ofta det händer att man är... Nej. Nej. För när vi var i Spanien när vi var små, typ man kanske folk kunde somna liksom. Kommer du inte ihåg vad jag gjorde? Jo, jag vet ju faktiskt. Vad gjorde du? Det är lika halvbra. Jag vill knappt säga det här. Jo, det är inte så farligt. Nej, Nick låg och sov. Okej, men alltså, jag har ingen aning vad det här är. Du var ju där. Du var där. Jo! Jag kommer ihåg nu. Då behöver vi inte säga det. Jo, säg det. Ja, men det var väl det bara att Nick låg och sov efter att vi hade varit på någon nattklubb. Du bara somnade i soffan. Och så fick jag för mig att jag skulle hålla för din näsa och mun. Och så gjorde jag det ganska länge. Och så släppte jag. Jag kommer inte ihåg hur det gick till. Vad fan var det som hände? Jag tror bara, hade du inte gjort det på någon annan bara för att väcka dem? Det är så bra sätt att väcka någon. Ja. Också, man är bara nyfiken allmänt.
Men jag minns bara att det var en film på det här och att jag höll verkligen för att länge liksom. Det var fett läskigt. Och sen till slut bara gjorde nu det skitljud bara. Bara vaknade. Och så höll du för munnen också. Ja, både och. Så jävla taskigt. Jag har fått min av att du har näsan. Men du höll ju för munnen också. Både och. Alltså, fan. Jag har för att du bara var näsan också faktiskt. Ja, jag tror bara båda. Ja. Men det är helt sjukt. Mm. Det är ju mordförsök. Det är det jag säger. Som du erkänner nu i det svenska folket. Nej, det kanske bara var näsa. Jag kommer inte ihåg. Och jag och våra fem polare som lyssnar på det här. Ja, jag tror jag är bra på att hålla andan dock. Ja, men det märktes, för det var en lång tid jag tar din lilla nos. Så då tror jag kan trycka lite till faktiskt. Ja, vi får se om jag får chansen ikväll. Ja. Hur länge som man kollade hur länge man kan hålla andan? Ska vi göra det nu? Alla vi kunde svimma bara. Så jävla dåligt poddmaterial. Snubben från Nigeria. Bara, det finns inget att lyssna på. Alla bara däckar. Nej, nu ska vi gå till nästa grej. Nu ska vi spela en sudelut. Fan, jag glömde bort vilken knapp det var. Ja, det har jag också glömt bort. Jag bara klickar på den, så ska jag låtsas som att det kommer in i en grej. Klicka på en av dem. Men fan är det? Jag kommer inte ihåg. Det kan vara det här. Det här kanske. Välkomna till Marcus, nu börjar podden. Marcus svarar. Oj. Men jag tänkte att det ska bli en grej att jag liksom ställer samma frågor till folk som jag på den här podden. För att jag tänker att det ska bli en frågepodd. En tradition. En tradition. Exakt det vi är ute efter. Så där har jag nu några frågor som jag tänker fråga dig. Som jag måste bara hitta upp. Hitta upp. men min första fråga som jag kommer ställa till alla. Det är jag vill veta någonting. För jag tänker att de måste lära känna Marcus här, Olsson. Det här kommer vara första officiella intervjun liksom, som ställs till dig. Det här är din mediaträning. Ja, det här är viktiga grejer. Shit. Ja. Men innan jag ställer frågan vill jag faktiskt ta fram Cuba Cola. För det här är någonting jag har sett så jävla mycket reklam för. Jag är så himla arg varje gång jag ser det. Jag hade tänkt aldrig prova det. Men nu, mina bröder. Gud vad roligt. Mukbang. Nice. Jag har så mycket frågor. Du är arg när du ser den. Du har sett den många gånger. Den har också funnits i flera år. Jo. Tydligen sedan 1953. Men sen, hur länge har du vetat om att Cuba Cola finns? Sen 1953. Nej, jag tror det kom då och sen har det försvunnit och nu är det tillbaka. Nej, det har alltid funnits. Nej. Jo. Nej. Det var en annan logga förut. Är du säker? Ja, alltså det har funnits i hela mitt liv i Sverige. Jag tror att det är lite så här kommunistkola. Alltså det där med, när Coca-Cola kom så var det så här, varför ska vi gynna amerikansk imperialism? Vi lanserar Cuba-Cola istället som ett alternativ till Coca-Cola. Ja, men exakt, jag tänker nog också lite så. Och även hela lappen är väl lite kommunistisk, eller? Rätt minimalist. Tråkig. Ja, jag vet inte. Den här lappen är kommunistisk. Jag är inte så bra på kommunistiska lappar. Nej, det kan inte jag heller vara. Men jag bara känner att den är lite 1953, väl det jag säger. Den skriker inte, köp mig. Nej, den är inte Western Commercialization 2024. Mm. Är väl det jag menar. Nej. Men, inte Cuba-Cola, inte bara det man kallar typen. Eller en Cuba Libre. Det är väl det heter när man tar den fast med whisky. Det är väl en rom och cola, eller? Rom och cola, rom och cola, tror jag. Mm. Exakt. Så att, Arvid, jag hade ju helt upp till dig, men jag såg att du måste dricka ditt vatten först. Ja, tack. Men sen, hoppa in. Ja, men kör ni. Okay. Det är första gången för dig, Nick. Ja. Kul. Funnits i, 2024 minus 1953 år. Det är många år. Mm. 71 år. Jag har säkert fel. Jag ska också. Jag tänker vänta med min review. Mm. Jag vet exakt vad det här smakar som. Ja. Jag ska också. Är det på en pinne? Men nej, säger inte, jag måste smaka också. Okej. Okay. Jag kan väl säga om 5 sekunder. Fem, fan vad jag får dricka mycket grejer. 4, 3, 2, 1. Glassen som är på två pinnar. Ja, Iglo. Exakt. Ja. Jag exakt. Tänker snarare på SodaStream Coca-Cola. Om ni någonsin har druckit det. Det har jag faktiskt gjort och det är inte heller helt långt ifrån. Alltså ni båda är i min värld spot on. Men det finns bara en vinnare. Ja. Men okej, jag måste komma på vilken av er gissning. Eller Alltså så här va, ingen utav dem är jättebra reviews. Eller? Nej, det är inte så gott det här. Jag har druckit det här fast light-versionen. Den är ju faktiskt mycket godare. Jaha. Mm. Jag tror att Pepsi Max är den nya bäst. Nej, Pepsi vanlig. Pepsi.
Pepsi. Ja, Pepsi. Det är nytt märke. Nej, jag gillar Pepsi bara vanlig. Best. Nej, men nu kommer ni fråga också, Marcus. Mm. Jag vill veta en flex. En sak om dig. Din största flex. Något som du tycker är väldigt stolt över. Men som du tyvärr aldrig har en anledning att prata om. Det är en svår fråga. Mm. Men jag står fast vid. Vad har andra svarat på det här? Nu har vi bara haft en person, Niklas. Ja, just det. Men jag kan absolut säga vad han svarar. Ja, vad svarade han? Han svarade att han var stolt över att han är vänsterhänt. Just det. Och det är lite kul, tycker jag. Ja, just det. Jag kom på det här med att jag är rätt bra på alla andan. När du pratade, det var därför jag kom på den här frågan också. Ah. För att glömma bort den. Jag brukar kunna vinna de flesta. Nej, men det var bara det jag ville testa, liksom. Ja, tack. Jobbat in där. Men det är väl såna här grejer. Jag har ju varit i jäkligt många länder. Mm. Men det känns så jäkla oskönt att snacka om det. Exakt, men det är exakt det som vi är ute efter. För du gör ju inte det. Nej. Du pratar faktiskt inte om det. Jag gjorde det kanske förr innan jag insåg att det här är jätteointressant och typ douchigt att snacka om. Jag vet inte varför. Jag tror inte att du gjorde det. Jag tror faktiskt att du jag skulle inte ta det som någon som gjorde. Eller? Jag minns bara att du hade typ så här i din Instagram-bio så hade du typ alla flaggor på alla ställen du hade varit på. Nej, hade jag? Det kommer du ihåg. Gud, nej. Den var lite mer pinsam kanske. Ja, det var bara massa flaggor liksom, som du hade checkat av. Men då var du lite yngre. Det var en annan Marcus kanske. Men det är fortfarande, det är en väldigt bra svar samtidigt. För du blir fortfarande träffa nytt folk nästan varje dag. Mm. Och det är klart, då är det inte någonting man nämner så ofta. Nej, nej. Men jag har varit i 60 länder. Det är fan hela länder. Och jag hade som plan när jag var yngre att jag måste åka till alla världens länder. Mm. Men nu har jag skalat ner den där idén. Jag har fått en ny idé. Jaha. Att jag ska åka till alla Sveriges 290 kommuner. Nej. Fast det där tycker jag om. Det är ju lite kul. Det är väldigt häftigt. Ja, och kunna säga det. Liksom. Man sitter där 39 år. Ja, men jag vet inte varför jag var just 39 eller var man sitter. Men det är framtiden man säger. Ja, berätta någonting om dig själv. Jag har varit i 290 kommuner. Den är faktiskt väldigt häftig. 39 år gammal. Då kan man fråga så, hur var Arjeplog? Ja. Och så kan man bara komma med ett svar på det. Jag vill att du ska kunna ge dem, eller du ska kunna beskriva kommunen med ett ord. Ja. I stort sett. Så du ska bara ge dem ett ord, så du har 290 liksom, så jag verkligen kommer ihåg dem. Vilka har du varit i då? Vet du? Det här, jag måste kolla upp först vilka jag har varit i. Jag har inte riktigt börjat min resa. Nej, klart. Alltså 290 är mycket. Ja, det är jättemycket. Jävligt många. Men det är rätt häftigt, särskilt inom politik att kunna säga att jag har varit i varenda. Det finns vissa politiker som jag har gjort det. Alltså vissa så här ministrar och sånt som har åkt på stora sådana tours bara för att kunna säga det sen. Det är liksom väldigt folkligt och ger förtroende. Men jag tycker inte det är så dum i det. Det känns lite bättre än att säga att jag har varit i 60 länder. Ja, det är inte lika mycket liksom Miljöpartiet. Nej, exakt. Det klingar ganska illa. Ja, exakt. Eller det klingar i alla fall inte rätt. Nej. Men det är väl bara just nu typ en tre personer som har varit i världen som har varit. Eller inte, det var inte många. Nu kanske jag ljuger helt av. Jag fick höra det här ganska nyligen. Du sa det här till mig ganska nyligen. Ja, vad sa jag då? Du sa tre då, vill jag minnas. Det var någon ung, en jätteung tjej. Det har jag också hört. Och så var det en snubbe. Och så var det någon till. Kanske. Jag för mig en äldre dam också som han gjorde. Fast jag tror att det är typ 300-400. Ja, ja, det, men det kanske var det då, 300. Ja, exakt. Men som vi brukar säga, vad är det vi säger? 19% av allt vi säger är... Ja. Rätt. Rätt. Och nu vill jag glömma bort hur mycket procenten var, så även det här är inte rätt. Det kan vara 13%. Det kan vara 13% det vi säger. Ja. Nej, men det där med den här tjejen, jag vet i alla fall att det var en tjej som slog Guinness världsrekord, att hon var typ 20 och hade varit i alla världens länder. Okej, det kanske var så det var. Ja. Vilket också är rätt otroligt. Det är helt sjukt. Ja. Det finns typ 193 länder eller någonting. Jag har varit i alla dem. Hon var på helt världens. Hon var 20 år. Hitta hem. Vet du vad hennes favoritland var? England. Botswana. Bara för att du är Botswana-expert vill jag säga det. Det var inte vi snackade om innan, det är därför det blev lite internt för Botswana. Det kanske kommer med. Hon gillade säkert Botswana också, men hennes favorit var Pakistan. Av alla världens länder. Hon tyckte det ägde mest. Ja, lite trevligast otippat folk, kanske. Godast mat. Jag tänkte precis säga, finast land. En riktigt schysst... Ja, det är kanske jättetaskigt. Jag tänkte att ha en fin kebab, men jag vet inte om de har kebab.
Det är lite mer Turkiet, tror jag. Som har kebab. Det är därför jag tänkte stoppa mig själv. Men de är säkert jättegod kebab. Tack. De kanske har det, vem vet. Tack. Du tackar. Som stödjer mig. När jag säger dumma saker så måste jag ändå få lite... Men det var säkert 19% rätt det där också. Det kan det ha varit. Jag har träffat lite, det har hängt med lite tyskar nyligen. Och alla saknar bara kebab från Tyskland. Mm. Är den bra alltså i Tyskland? Den är så himla bra. Mm. Ja, den är jättebra. Och kommer du ihåg Lukas Podolski? Ja, du är typ min förutspelare. Ja, exakt. Visste du att han äger 30 kebab? Nej, det visste jag inte. Restauranger. Han har en alltså kebabkedja i Tyskland. Är det han lever på nu? Ja, och det är värderat hur mycket som helst. Va? Ja. Så du tror att han var på fotboll. Han är dubbelt bra på kebab. Men han var ju alltid en sån här spelare som, i alla fall i landslaget, alltid blev inbytt på slutet. Så han var ju inte så här... Han hade matkomar. Han kanske inte var all in fotboll liksom hela tiden. Han kanske var på med kebab redan då. Säkert. Och därför han bara... det är lugnt, jag kan komma in och göra mål bara sista minuterna. Han spelade för Arsenal också. Jag har min kebab-grej här på sidan av. Han var ju som sagt Arsenal-spelare också. Det var han. Att du älskar honom. Ja, men det där var bara spekulationer. Jag vet ingenting om detta. Jag fortsätter med dina frågor, Nico. Okej, så det är tre frågor som jag kommer ställa till alla. Mm. Andra är, lyder så här. Något som är viktigt för folk, men du inte bryr dig om. Mm. Här kommer jag ihåg vad Niklas svarade. Niklas svarade politik. Ja. Och det kan jag inte svara. Nej, det kan du. Eftersom kan det, ju. Eftersom det är mitt jobb. Ja, det vore lite konstigt om du sa det. Någonting som jag inte bryr mig om är kändisskvaller. Nej, det är du faktiskt väldigt dålig på. Alltså, jag fullständigt skiter i det. Är det så? Ja. Ja. Alltså, det är så ointressant. Det liksom kan inte ens komma ihåg det. Någon nämner det. Och det bara... Nej. Det enda som jag tycker är lite intressant med skvaller inom politiken, när det har just med politiker att göra. Men det förstår, det är nästan arbetsgrej. Ja, exakt. Det behöver man också känna till. Mm. Men det är en bra grej, för det är ändå väldigt stort. Jag bara satt, min mormor träffade henne häromdagen, och hon har ju Svensk Damtidning. Ja. Och det är helt otroligt. Så mycket tidningar som egentligen bara finns på grund av skvaller om kändisar. Mm. Så att, det är nog en bra sak att man inte... Men bryr sig folk lika mycket om det nu som det förut, tror du? Alltså, jag bryr mig inte lika mycket om det som jag gjorde förut, i alla fall. Jag vet nu är det med folk. Det är andra som vi känner. Hur tror vi? Om vi bara nu 19% rättar det här. Tror du att de bryr sig? Jag tror att min tjejs kompisar bryr sig mycket. Ja. Jag tror det är fler tjejer som är intresserade av just det här skvallret. Men det finns också... Ja. Alltså... Fast det är ganska brett, men... Jag tror att det är många. Det finns en anledning varför det heter Svensk Damtidning, menar jag bara. Jo, men jag tror att... Ja, det är för sant. Ja. Men jag tror även det är killar som bryr sig just om... Jag blir att få när folk kan väldigt mycket om allt om Elon eller Kanye eller ditt och datt och ditt och datt. Så det är väl mer av en grej kanske, om man tror. Mm. Men du... Kör. Nej, right. Nej, för jag kommer nästan byta lite ämne. Tror du kommer... Jag ställde dem en fråga till Arvid innan du kom. Det är lite om att skillnader på killar och tjejer. Mm. Och det här är kanske jätteoskönt också att säga. Kanske så här, men, jag vet inte. Så här lyder min fråga. Mm. Säger tjejer att saker är coolt? Det är min fråga till dig, Marcus. Tycker tjejer att saker är coolt? Ja, det gör de. Ja, vad är coolt för tjejer? Men, bara en grej. Säger de någonsin fan, det att saker är coolt? Coolt. De kanske tycker att någonting är coolt. Men jag säger att coolt, att saker är coola till höger och vänster. Alltså hela dagarna. Bara, det där är coolt. Ja, coolt. Ja, nice. Coolt. För jag frågade ju Arvin när jag kom. Det är det jag säger. Jag tänkte göra en liten lista. Här är saker jag gick och tänkte på. Mm. Så folk skulle lära känna Marcus. Och det kom på vad... Är det coolt med Marcus Olsson? Och så ställde jag till en fråga. Och då tänkte jag, så började jag liksom skriva ner lite saker. Jag tänkte, du kan rate dem från 1 till 10. Mm. Och så tänkte jag, men jag måste få in till saker som kanske tjejer skulle tycka är coolt. Bara för att se om Marcus tycker det är lite coolare. Och så frågade jag Arvid, vad tycker tjejer är coolt? Ja, men jag tror jag missförstod frågan, faktiskt. Vad svarade du? Jag missförstod frågan. Du kommer inte ihåg. Jag missförstod frågan. Nej, men hur tänkte du då? Nej, men, alltså, vad svarade du först och främst? Jag svarade Lamborghini. Jo, men jag missförstod frågan.
Men nej, det, för mig är det perfekt. För jag satt och tänkte, det är det enda jag kunde komma att tänka på. Jag tänker coolt. Det första jag tänkte på var typ, ja, ska jag fråga Marcus, från skala 1 till 10, om jag ser coolt, hur cool är en Ferrari? Jag ska svara på hur cool en Ferrari är. 1-10, hur cool är en Ferrari? Jag tyckte det var coolare för mindre coolt idag. Jag skulle säga 7. Det är ändå rätt högt. Ja, det är faktiskt högt. Ja, det är ändå ganska coolt. Men vi tycker nog ganska coolt. Om jag säger Tyrannosaurus Rex. Coolt. Ja, det är fan coolt. Det är coolt. Det är ändå en 8. De är rätt coola. Ja. En skitstor lyftkran. Ja, det är också en 7. Det är rätt coolt med stora lyftkranar. Ja, det är nog en... det är en 6,5 för mig, höjs. Alltså, har du sett en video när folk sitter där uppe och det är som ett spel? Ja. De kör Tetris, fast med verkliga livet. Ja, du får visa det sen. Så kanske, ja, det är coolt. Jag har inte sett det med Tetris i och för sig, men... Men de sitter och håller på med sina... Om det är på Karolinska högt upp, de håller på att bygga baksidan. Och då kan man titta in, man är precis i nivå med en av de här som sitter och kör. Jag höll på att missa dem kallade mitt namn, för jag satt där och bara... Det var coolt! Coolt! Arvid! Kom till Karolinska! Nu, kolla på det här! Så, men då började, så det här är några av dem, jag har ju några till här. Det var några till också. Men jag kom på vad tjejer tycker är coolt. Det är ju när de har träffat en kändis. När man träffar en kändis som ska förklara det för någon annan. Det var ganska coolt. Okej. Ja. Ja, det är coolt. Ja. Men använder de ordet coolt för att beskriva detta coola? Alltså sällan. Coola? Tjejer använder coolt 19% av tiden. Det är lika... Jämfört med killar. Man säger det 100% av tiden. Man använder ju andra ord som att det är slay. Inte det. Jag har fått lära mig en kusin nyligen. Det är noll, det är typ 03 år. Ja, hon är nog 06 faktiskt. Ja, men de kanske kör men slay. Är hon svensk och säger slay? Hon gör nog lite utav komisk faktor. Kanske lite ironiskt. Vet mycket. Okej, så det är inte någonting. Det är åldersskillnad där. Men kan du inte försöka komma på en till grej som de säger är coola? Jag kan faktiskt fråga, för du säger kändis. Jag har en här då som faktiskt är en kändis. High five med Morgan Freeman. Hur cool? Ja, det är ju... Nej. Inte så coolt. Keanu Reeves. Alltså, jag tror inte han vill high-fiva. Nej, det jag är sant. Jag tror han vill ta i hand. Ja, det är sant. Ja. Och då är det 9 av 10. High-five mot Morgan Freeman som inte riktigt gillar att bli high-fivad. Det är inte coolt. Nej, för det är så jäkla dålig high-five. Alltså, det känns som att han kommer inte ta i alls. Nej, han är lite slapp. Jag skulle vara rädd för att liksom skada honom. Så det skulle bli världens sämsta och tråkigaste high-five. Så att det är ju... Mega inte coolt. Nej, det är sant. Det behöver vara liksom Schwarzenegger. Ja. Du vet den här bilden på honom och... Är det... Vem är det? Mr. T. Det är Mr. T såklart som gör den här. Ja. Det är ju coolt. Det är coolt. Men det här är inte coolt med Morgan Freeman. Nej, det är inte coolt. Hey, Mr. Freeman. Nej. Nej, det känns som att han inte skulle gilla det liksom. Nej. Han vill ta i hand. Mm. Och då är det 9 av 10. Mm. Men det jag menar är ju... Så hela min cool teori här är att... Killar är rätt dumma när det kommer till vad som är coolt. Mm. Vi tycker ju simpla saker är coolt. Mm. En explosion kan ju ofta ha varit cool. Mm. Liksom. Jag tror inte man kan ta det ifrån många av oss. Bicicleta, det är rätt coolt. Det är coolt. Det är coolt. Ja, men du har rätt. Det är ganska mycket som är coolt. Ja, tjejer tror jag är lite, de har lite mer brain power. Så de kanske kan filtrera saker lite mer. De tycker inte massa grejer är slay. Nej, och jag tycker nog att alldeles för många grejer är coola. Ja, alltså, för många saker tror jag. Det blir inflation på coolt. Jag tror att inflation med coolt i min värld. Att jag säger det för ofta. Men såhär, ponera att du går in i en butik och du ser rea 80%. Hur reagerar du? Cool. Nej, men det är inte att man gör det. Men samtidigt om det händer någonting rätt fett liksom, en, det bara springer en rottweiler och jag efter en katt liksom i den butiken, då tänker man mer, fan coolt. Men du bryr dig inte om det. Är det coolt? Det är väl rätt coolt, eller?
Den här diskussionen känns så jävla diffus. Ja, alltså, men det är inte så coolt. Och om jag ser extra erbjudanden, då är jag så här, fan vad nice. Det jag kommer förmodligen köpa det oavsett vad det är. För jag är svag för extra priser. Ja, man tänker ju fan inte coolt. Det är gratis. Man tänker absolut fan vad nice. Ja. Jag ska aldrig bara, fan vad coolt. Det är 30% rea, det är jättekonstigt. Så ser man Rottweiler slita sönder en katt mitt på Ica. Man bara, fan vad coolt. Vad coolt. Slay. Slay fast fan i bättre. Blod och inälvor överallt. Ja. Slay him. Men då kommer vi till min sista fråga för sig. Det är inte en, är det cool? Det var lite betatest på den. Det är favoritdoft. Jaha. Nej, men då kommer jag vara lite tråkig, tror jag. Bra om att kolla. Vodka. Nej, men det är ju det där med när det har regnat och lukten som kommer från regnet där på våren. Ja, jag vet att ni har snackat om det innan, men det är alltså, bra. När jag hörde det, då var jag så här, fan, det där är den najsigaste doften. Visst är det? Ja. Du sa det va sist? Ja, exakt. Ja. Det är för att det är så mycket minnen som kommer upp när man var liten, tror jag. Ja, det måste ju nästan vara det faktiskt. Ja. Nick då, vilken är din favoritdoft? Nej, men det är väl den. Det var det, men förutom den, jag tänker om du har en till. Ja, nej. Det är den som sitter där i huvudet. Det var ju det jag nämnde med gruset också. Ja. Konstigt nog. Mm. Vill ni veta vad min favoritdoft är? Mm. Jag borde komma ihåg där. Jag har en ny. Komfort tvätt, självmedel. Ja, den är också uppe där. Men just nu är det det där doftljuset som står här bakom mig. Ja, det är väldigt bra. Det är väldigt bra. Mm. Och från Byredo. Ja, exakt. Nice. Vad heter det? Bibliotek. Det är väldigt trevligt. Det luktar ganska gott här. Ja. Ganska bara. Det var tråkigt. Det luktar inte nytt regn. Nej, det gör det inte. Nej. Tryck in det i ett ljus. Svårt att slå det. Såklart. Ja. Vi ska fortsätta fråga till Marcus kanske. Lite till. Ja, så om du har några fler frågor. Jag har alltid fler frågor när det kommer till. Denna här är bra. Utan att det blir några andra. Men du kanske har några egna saker att tänka på. Gått runt på dagen och tänkt, det här ska vi kanske dela med världen. Vi säger inte vi avbryter dig. Niklas hade nämligen med lite saker. Du behöver inte ha det. Jag bara tänker utifall att det är saker det här vill jag få med. Ja, det är bra. Vi stänger ute dig liksom. Ja, men Niklas var så preppad. Han var preppad. Och du behöver inte vara. Han hade ju helt otroliga anteckningar också. Med otroliga grejer som han hade med sig. Som han haft på sin mobil i typ 7-8 år. Ja. Men du har inte förberett någonting. Nej, jag kom direkt från jobbet. Tog mig i huvudet. Och så kom jag hit och så tänker jag, nu jag kan säga vad som helst. Nej, men det är rimligt. Du fick ju väldigt kort varsel på dig. Det ska vi säga. Ja, det fick du faktiskt. Så det är helt lugnt. Ja. Ja, när det kommer upp någonting, då kommer jag säga det. Mm. Ja, det är bra. Men ska jag ta något istället? Kör då. Jag har ju precis varit rest. Jag har varit i Chamonix. Du är lite röd om näsan. Ja, jag brände mig ganska, ganska rejält faktiskt. Dåligt med solkräm första dagen. Du har till och med Chamonix-tröja på dig. Ja, jag har försökt... Jag såg den förr. Ja, det har jag faktiskt. Nej, men jag har ju varit ute och rest. Och jag har... Vad heter det? Jag har en fundering från den här resan. Eller jag har kommit på en grej, tror jag. Och det är... Eller så här, jag har kommit på varför jag tror att det är väldigt skönt att vara ute och resa. I alla fall för mig personligen. Det jag tror är en av anledningarna till varför det känns så vilsamt att ut och resa. Det är bara för att man förstår inte vad folk säger runt omkring en. Jag kände det väldigt tydligt när jag kom hem till Sverige igen, att när jag satt mig på planet eller på bussen hem från Arlanda, att man tvingas ju processa varenda jävla samtal som pågår runt omkring en. Och när man har varit då, som jag var i Frankrike, då slipper man ju allt det där bakgrundsljudet. Alla de här samtalen. Ofta är det bara så här riktigt dumma samtal som man inte vill höra på. Så de pågår ju hela tiden i Frankrike, men jag förstår dem inte. Så det är bara lite härligt bakgrundsljud. Framförallt franska är ju fint. Det är också, exakt, det är också fint. Och jag var också en dag i Italien, det var mycket italienska. Så att jag tror att Man blir jävligt utvilad bara för att man slipper processa så himla mycket konversationer.
Alltså för mig en dag liksom att vara i Stockholm. Det är inte så att det här är någonting jag brukar gå och tänka på. Fan vad jobbigt det är att höra på alla liksom. Men det blev så jäkla tydligt när jag kom hem och bara, fan varför blir jag så himla typ irriterad? Varför blir jag så trött? Eller varför känns det så jobbigt att vara på den här bussen just nu? Och då insåg jag bara, men det är bara för att jag måste lyssna på alla liksom. För att det går ju rakt in i skallen. Allting som pågår runt omkring en. Nej, men jag köper det. Jag vet inte om man kan relatera. 100%, jo. Och jag tror verkligen att det är varför. Alltså, om man ska åka någonstans, om man ska ut och resa, åka någonstans där du inte fattar vad folk säger, så kommer du komma hem och vara så jäkla utvilad. Det är därför man blir så lite irriterad när man är, säg, i Spanien eller Frankrike. Och så sätter man sig på bord och det råkar vara en svensk gäng precis intill en. Exakt, för då blir det inte bara lite härligt bakgrundsljud, utan då går det rakt in i din hjärna. Det är lite som ett så här, det är ett väldigt starkt ord, men det är ju nästan som ett litet övergrepp, att man så här måste höra vad alla säger. Man bara, ah fuck, jag måste processa det där. Och så måste man liksom, vad hade jag sagt om jag fick den där frågan? Fan, vilken idiotisk sak att säga. Men det kanske gäller allt. Det här är något som min mamma alltid tar upp när det kommer till mig. Det är att när jag hade lärt mig läsa, jag var säkert 13. Då 13? Sa, nej, jag skojar. Först jag bara, såklart. Och sen så bara, vänta, va? Det är så jävla sent. Eller jag kom inte fan med det här. Alltså. Jag kommer inte ihåg. Nej, jag var nog lite yngre. Jag var också 13. Men det första jag hade sagt då, det första. Så att det, som att det bara slår som en uppenbarelse. Det var det här att jag blev irriterad. För nu blev man bara läste man allting överallt. Innan dess så bara flöt allting förbi. Så blev det tv, man bara läste skyltar överallt. Men det är ju samma grej. Det är kanske lite samma sak. Det är samma sak. Du bara filtrerar bort det. Och fast det är ju jobbigare att lyssna. Alltså det är ju ansträngande att lyssna. Ja. Jag har det där med så här, jag brukar alltid lyssna på en podd. Alltså när jag cyklar, när jag är ute på stan och bla bla bla. Men nu har jag bara börjat typ sluta med det ibland. För att få hjärnan att slappna av. Och det är då man kommer på fett bra idéer. Ja, det är då man tänker. Så jag liksom tänker att det är lite hälsosamt för hjärnan att det ska vara tyst ibland. Men det är ju aldrig tyst om man sitter på en buss i Sverige. Nej, det är ju aldrig tyst. Och bara min teori är då att det är kanske inte så jävla nyttigt att bo därför i en storstad. För att man blir tvungen att processa så himla många konversationer som man inte ens är en del av. Och jag tror, ja, det var bara det jag tänkte. Nej, men på det är bra, men då kanske det är som du säger, bara så länge du hittar de här 15 minuter 20 minuterna på dagen där du kanske bara stänger ut det och har det bara tyst istället ett tag, då kanske man kan hantera det. Men det är klart att mycket av det är bara, men man blir också såhär, när man är ute och reser, då inser man ju hur nice det är att vara svensk. Man har ett hemligt språk som typ ingen fattar. Det håller jag med om. Det är fett synd om typ amerikaner. Jag läste någonstans att så här, amerikaner kan typ 0,8 språk. Alltså att det är ändå så pass många som är så dåligt liksom utbildade i engelska. Alltså så att de inte riktigt kan liksom till 100%. Nej. Medans i Sverige liksom, då kan vi ju svenska såklart, och alla kan engelska, och sen kanske man till och med kan ett tillspråk, och vissa kan till och med ett tillspråk. Alltså det är liksom så här. Men där är det så här, oj, kan du ett tillspråk? Wow. Men vi är, det är som en fristad att vara ute och resa som svensk, för att då är det som att man kan snacka om vem som helst och vad som helst. Men det råkar jag göra en gång i Bangkok, och då vänder sig en person om och bara, fan, är ni från Sverige? Och så bara, det var liksom en thailändare. Hon bodde i Borås liksom. Det är bara, så man kan aldrig vara riktigt helt säker. Nej, det är klart. Men jag håller med dig. Jag älskar att kunna prata engelska. Alltså, så i London spelar det ingen roll, för då är jag helt typ svenska. Men när man är i andra delar av England eller i Skottland, då var det alltid väldigt skönt att kunna prata svenska, för man känner sig lite mer fan. Ja, nu är det lite sneaky. Lite secret language. Men vad tycker du är skönast då? Nu har du ändå varit ute och rest i så många länder. För dig, vad som var nice med resande? Var det bocka av målet? Var det att kunna relaxa? Ja, nej, hit me. Jag var ute på en ganska lång resa nu i höstas när jag var i... Ja. Jag och min tjej, vi var i Taiwan, Japan och Sydkorea. Men då kom vi på oss själva att vi liksom inte stannade på samma plats längre än 3 dagar typ, max. Och det är för att vi vill hela tiden vidare. Man vill se nya saker. Man läser om coola ställen man vill dra till. Så att vi var liksom på resande fot typ hela tiden. Så tågluffade och så i Japan.
Och det, men, man vill gärna upptäcka så mycket som möjligt. Har du något som känns som att det är den som blir stress då? Att man stressar upp det själv, man vill se nästa. Ja, men då om man upplever, det var någon gång man upplevde så här, shit, nu rör vi på oss lite för mycket, alltså att vi åker till massa nya ställen hela tiden, och då stannar man på något riktigt nice ställe lite längre tid, men efter typ ungefär tre dagar blir man lite otålig bara, men nu vill jag vidare till nästa coola ställe. Mm. Men tre dagar låter det perfekt, ja, i många fall. Mm. För då hinner man ändå kanske samma säng åtminstone en eller två gånger, sova ut. Mm. Vad var det bästa med den resan? Ja, det bästa var i så södra Japan fanns en liten ö. Den ön heter Fukue. En del av Goto Islands. Aha. Och där på Fukue, det är så pass liten ö. Så att på det fanns typ bara två ställen att bo på. Och det ena stället var liksom, det var en amerikan som hade öppnat igen och köpt ett. Han skulle rädda, det var ett jättestort vackert träd. Och han gick förbi den och så såg han att det var några som skulle hugga ner det här trädet. Det var något bolag där som skulle så såga ner det. Och han gick fram och bara, vad gör ni? De bara, nej men det här trädet ska ner. Ägarna till det här huset, de vill ta ner det. De ska sälja tomten. Han bara, men då köper jag tomten. Så ni inte ska hugga ner trädet. Och så räddade han trädet och köpte den här tomten. Mm-hmm. Och byggde upp någon typ av bed and breakfast där. Så där bodde vi, och han berättade bara, ja, det finns ju ni två nu, jag, en amerikan, en fransman och en tysk som ingen snackar med. Det är de enda som inte är från Japan på den här ön. Han hade liksom full koll. Det tog typ 2 timmar att köra runt hela den här ön. Så den var ändå inte så här ganska stor. Alltså det var inte liksom en liten öde ö med en palm på, utan det var ändå en ö där det var liksom små samhällen. Men det var så få icke-japaner där. Så han kunde räkna upp dem på en hand. Liksom. Och han bara, nu är ni en del av oss. Vi bara, fast vi kommer inte stanna så länge. Han bara, ja. Så jag tänker ibland så här, shit, man borde åka tillbaka dit och bara bosätta sig där och bli en del av det där lilla gänget. Det är ju väldigt fint. Det känns som en väldigt japansk historia. Ja. Hela grejen. Det känns otroligt japanskt. Mm. Men hur hade ni hamnat där av alla ställen? Det var söder om Nagasaki. Och det var en av de här städerna som atombombades i andra världskriget. Det var i Hiroshima och Nagasaki. Aha. Och Nagasaki och Nagasaki sög. Det var det enda stället i Japan som typ inte var kul. Aha. Det var bara luftföroreningar och skitfult. Mm. För att hela stan behövde de ju bygga upp efter att det bombades sönder. Och då ville vi bara någon annanstans. Och då hittade jag den här lilla ön och bara, fan, vi drar dit. Och det var ju himlen. Cool. Liksom. Det var så fint där. Mm. Ja, det var jättecoolt. Var det där det var så här, de här gräsbilderna? Ja. Med högt gräs? Och ja, det var liksom en igenvuxen vulkan. Där det inte var liksom några träd på. Det var bara en äng. Liksom. Mm. Det såg ut som någonting som AI har hittat på. Ja, måste kika på. Mm. Fan, jag måste ha en penna. Alltså. Det är någonting man måste bli bättre på dock. I ändå att resa. Eller så alltså, det är någonting man kan lära sig, det är det jag menar. Du måste känna att du är bättre på det nu än vad det var när du började, eller? Ja, absolut. Man vet vad man ska tycka och tänka på, vad man ska göra. Man vet vad man ska lägga pengar på också. Alltså typ boende och sånt är inte jätteviktigt, tycker jag. Nej. Man behöver bara någonstans att sova. Men det är roligare att äta goda saker. Eller se och uppleva coola grejer. Det är det man ska lägga pengar på. Hur väljer ni då ett boende? Det här är ju faktiskt det är en rätt bra fråga. För mig personligen. Om man reser ensam ska man obviously bo på ett hostel. Där man ska kan träffa andra. Ja, om man är ensam ska man göra det. Om man är två som vi var, då ska man köra så här skitbilliga små rum. Har du aldrig haft någon jobbig upplevelse när du har bott på hostel eller billiga rum? Jag bara tänker att det kan vara mycket. Ja, en gång var det en råtta som checkade upp hela min iPhone-laddare. Ja, tack. Ja. Där har vi en bra. Det var inte så kul. Vart var du då? Det var i Indonesien. Ja. Då borde man kanske bott någon annanstans. Är det inte minst för att du hade råtta som du satt och gosade med, eller? Den måste ju varit precis bredvid mig, för vi sov också på golvet. Usch. Ja. Fan. Men så, då samtidigt har du väl lite mer tolerans då. Så att disclaimer. Marcus 5 tips är liksom satt av Marcus. Ja, här. Exakt. Ja. Det är ganska obekvämt där. För jag vet att många... Var det inte du och jag som pratade om det här, om djur? Vad pratade du om? Det var någon som... Häromdagen försökte övertala mig att råttor fortfarande är det sämsta husdjuret. Och jag påstår att jag hellre hade haft en mus slash råtta än en hamster. För att de är lite smartare. Ja, vi har inte pratat om det. Jag pratar med mig själv. Min förra
Jag hade en kollega på mitt förra jobb som hade en hamster som blev jättehårig. Det växer jättemycket hår på den, så de måste liksom ansa den här hamstern ganska ofta. Hon glömmer bort det. Det som är jobbigt med den här är att den får också liksom hår på pungen typ. Aha. Så att ibland, och det här växer ganska fort. Så vad som händer är att den slår knutar på sig själv, på sitt eget kön. Aha. Aj. Så hon måste typ så här, ja, någon gång kanske var tredje vecka ansa den här hamsterns kuk. Men fan, den måste ju vara pytteliten. Den är jätteliten, men den kläms ju och den typ skriker för att det gör så ont. Och då måste gå in. Hur liten är saxen? Köper man det på Arken Zoo? En centimeter stor sax. Men när hon ansade den här då, och då bara, jag bara ställer frågan så här, men känner inte du dig liksom så dum? Eller så här, ja. Så existentiell kris när du sitter där och ansar det här, den här hamsterkön. Ja, hon bara, det har jag inte tänkt på, men nu kommer jag liksom börja få det. Alltså, tänk, människan, hur långt man har kommit. Så sitter man där vid köksbordet och ansar med en centimeter stor sax. Men kan inte du känna så? Kan inte du känna så ibland med Asta, din hund? Ja, att du bara, ibland. Fan håller jag på med? Varför? Jag gör det mest när jag tvättar henne, när hon är liksom riktigt äcklig. Ja. Hon har typ rullat sig i lera. Då känner jag så här, vad fan håller jag på med? När jag sitter där på huk i duschen och liksom schamponerar in henne och så där, då känner jag så här, men, vad fan gör jag? Vad håller jag på? Vad håller vi på med som mänsklighet? Men sen så gör jag det ändå. Nej, det är lite konstigt. Men det är kul, jag tycker det är bra att reflektera när man har sådana situationer. Ja. För samtidigt kan man börja, om man får riktigt en existentiell kris, kan man ju faktiskt börja lägga det till allt. Mm. Mm. Men jag, vad fan är det här? Exakt. Så för någonstans tycker jag det är glädjande att det är så långt mänskligheten kommit. Att ni ändå måste sitta med en liten hamster i ena handen och sax i andra. Alltså, man gör ju vad man vill med sin tid. Om man vill göra det med sin tid så är det väldigt toppen. Man kan göra vad som helst. Allt är lite meningslöst. Men ändå viktigt. Men hur kom vi in på det här? Det var att du sa någonting om att du hellre ville ha råtta än en hamster. Just det. Varför det? Jag bara påstår att de är nog lite... Jag tror att de har mer att ge. Alltså jag vill inte ha något av det. Nej, jag vill inte ha en hamster, jag vill inte ha en råtta. Nej. Jag vill inte ha en mus, jag vill inte ha en gerbil. Jag menar bara på att jag tycker råttor... Eller inte stora kloakråttor med tänder och allt möjligt. Men en liten musråtta. Alltså, jag menar bara att de är inte värre än en hamster. Jag tycker, men vad ska du göra med dem? Jag ska inte... Klippa hans kuk. Sånt man tydligen ansa. Gör. Då ska du köpa väldigt specifik hamster. Jag vill inte ha någon utav dem. Men jag bara menar på att många ger råttor för mycket skit i det jag sitter och säger. Jag står upp för dem. Jag ger inte råttor någon skit. Gör folk det verkligen? Ja. Varför det? Nej, nu börjar jag tveka på mitt egna 19% rätt här. Men... Ja, men jag såg på nyheterna bara förra veckan att Malmö har jättestort problem med råttor. Och då har kommunen satt in ett nytt vapen. Och det är illrar. Va? Ja. Nej. Jo, de går ut i en park. Fan, nice. Och sen släpper de ut illrar. Har illrarna små... Och då plötsligt så springer råttor kors och tvärs i den här parken. För att ja, men de känner ju sig hotade. Och illrarna fångar de här råttorna. Och så illrarna har lärt sig att ta råttor. För annars tar illrar allmänt råttor. Jag antar det. Yes. Tar de små hattar och... Ja, absolut. Ja. Där det står Malmö stad på. En liten reflexväst. Bra. Det här var faktiskt otroligt häftiga nyheter. Snälla, berätta allt du kan om det, för jag kan inget mer. Jag vill, vi ger mig bara när bygga upp en bild. När råttorna, de kanske bor i ett hål. Och då hoppar de upp och försöker springa iväg. Och då kommer någon kommunanställd där med en stor hov och bara försöker fånga dem. Otroligt. Och illrarna är ju så blodtörstiga. De vill ju liksom döda de här råttorna. Vad är illrarna? Har de tränat dem liksom? Jag antar det. Eller så har de det bara som bara har det sin instinkt. Skjuter upp problemet. Men... Sen måste hitta någonting mot illrarna. Kan man så fånga dem också. De är... Det är också något otippat. Bävrar. Deras största fiende. Du bara trycker vidare. Det finns ju också en jättebra YouTube-kanal när en kille som skjuter råttor. Det kanske var du som berättade om det. Men gud, va? Med såhär, vad heter det? Laser. Thermal scope. Ja, exakt. Men gud, vilken sjuk jävel. Ja. Det är jättespeciell
en YouTube-video som jag fick från Lusse. Det var han som skickade den till mig. Just det. Det är väl 100% män. Om man går in på den statistiken och kollar ut den kanalen, det måste vara 100% män. Ja, vi sitter där också och säger, fan vad coolt. Men det är ganska coolt. Nej, men det är inte coolt. Men det är... Men han gör det, för att där är det ett problem. Jag vet inte hur det funkar för Malmö stad. Jag vet inte vad råttorna snor där. Jag vet inte vad Malmöyterna har. Som råttorna vill ha. What do they know? Är det det som råttor gör? De snor grejer. Ja, som jag förstår rätt. Men det var... Det är därför folk hatar råttor. Jag tror det. Det är så jag har uppfattat. Då snor de själ saker. Ens bilnycklar. Hey, stanna! Ja, konst. Konst. Pengar. Ja, det är så jag har uppfattat det. Ja. Ja, men så kan det vara. Så hur som haver så... Vad var det jag pratade om? Jag vet inte. Råttor som skjuts med laser. Ja, det är bondgårdar som anställer den här killen. Och så har de jättemycket problem med råttor i deras liksom... För de äter all stall. Mat åt de andra djuren. Och sen så kommer han in där på typ natten. Han har sin sniper. Eller om det är typ bara en så här, ett luftgevär typ. Vad har han på sig? Det framgår inte av videon. En rått kostym. Men jag tycker att det förändrar allt. Om man verkligen är utklädd till en jävla SWAT. Som en råtta. Men som en sån här... Ja, men typ en soldat på riktigt. Alltså att han verkligen är så här... Jag tror att han ser ut som... Jag tror jag sett honom. Och du ser ut som en... Alltså en riktig... En britt. Rätt så stor... Ser ut som en britt. Du tänk dig... vad heter den där? This is England. Ja. De grabbarna liksom. Lite hårda... Men i alla fall, då går han in där och så har han sitt scope och så filmas det liksom från scopet så man ser exakt vad han kollar på och så är det råttor överallt och så skjuter han dem och så när de dör så bara... De dör, så helt otroligt. De, och så dör de bara så här fort. Va? Vad de dör väldigt dramatiskt. Ja, men de dör jättedramatiskt. De blir träffade och så bara flyger de upp i luften lite grann och det ser lite kul ut. Tänk dig en film från 70-talet när någon dör. Ja. Flyger bara... Benen upp i luften. Vad dramatiskt. Ja. Och jotten är. Men jag tror faktiskt att han skjuter typ så här gummikulor faktiskt. Men jag tror inte man får ju ha vanliga pistoler. Så han har en gummi paintballvapen och så skjuter det är hur mycket råttor som helst. Och han bara slaktar råtta efter råtta. Och det känns konstigt att säga att det finns något tillfredsställande med det. Ja, men det är ju en av de sjukaste grejerna jag hört. Men det har någonting. Vilka länkar? Du ska framförallt skicka till dig. Den här videon har typ så här... De har upp mycket. Jag har för mig att den hade så här 13 miljoner views. Någon jag såg. Säkert. Han har säkert någon som har gått superviral. Så att det är en stor grej på internet. Han möter bossrotta. Och ibland så är det en gigantisk bossrotta som bara... Kom då! Det är två grejer jag tänker på när jag hör det. Jag tänker att man måste vara incel om man går och blir råttjägare på det här viset. Jag får lite incelvarning. Han får inte skjuta människor, men jag kan få skjuta råttor. Det är absolut en fascination av att döda saker. Ja, som är lite obehagligt. Och sen också att han måste ju vara det han tjänar pengar på. Han får 13 miljoner. Han lever säkert på det. Ja, han får i alla fall betalt för att komma till de här bondgårdarna och skjuta. Vad heter han på LinkedIn? Rottmördaren. Bara lägga till honom där. Murder Rat Jack eller något sånt där. Senior head of. Ja, men han var säkert en sån som liksom sköt fåglar och eldade upp katter av sig. Men jag tänkte säga eldade upp sig byrstackar och sån här kille, skulle jag gissa. Fan, ska jag berätta? Är det coolt? Nej, det är inte coolt. Nej, men ska jag berätta en grej? Bränna råttor? Eller bränna katter? Ja, och allt det här som Arvid precis nämnde. Ska jag outa mig själv lite till här? Ja. Gör det. När jag var en ung liten påg. Oj. Fan, har du bränt? Vems katt bränner upp? Nej, det gjorde jag fan inte. Men var det min stack du brände upp? Det var din kanin och så den försvann. Nej, men jag var med en kompis som ni båda känner, men jag behöver inte nämna hans namn. Och då hade mina föräldrar en myrstack på sin tomt som de typ ville bli av med. Men det var inte så uttalat, Arvid, gå och gör något åt det. Men då fick vi för oss att vi skulle elda upp den här myrstacken. Jag vill bara säga att jag var typ så här, vad kan ha varit,
9 år gammal eller så här. Jag var riktigt liten. Men då i alla fall så försökte vi elda upp den här myrstacken. Och det här är ingen superbra historia, men det enda jag vill säga bara att sen när jag skulle gå och lägga mig, för vi hade ju stått vid den här myrstacken hela dagen. Hade den brunnit? Den började brinna lite grann, men det gick inte jättebra. Nej. Men vi stod ändå där och hängde vid den där myrstacken och försökte tända på. Vi kanske hämtade lite tesprit eller ton och papper liksom. Men det blev aldrig fyr på skiten. Men jag bara minns att sen jag skulle gå och lägga mig så var det som att jag hade myror över hela kroppen. Oh. För att vi hade liksom, jag hade tänkt det. Så mycket på myror. Så när jag skulle gå och lägga mig så bara kändes det som att det myror över hela kroppen. Och jag bara typ låg och grät. De satt en förbannelse på det. Ja, det kändes lite så. Cursed you. Att jag fick skylla mig själv lite. Tonight. Mycket bättre än att... ja, nej, mycket bättre än att råttor då på det. Undrar om han går och lägger sig varje kväll och känner de här råttorna. Ja, ännu värre. Exakt, han känner att de gnager på hans Men jag hade tår. Faktiskt missat det här med att man ska elda myror. Jag tror att man bara ska hälla... Jag vet inte om man ska göra något. Ja, man ska inte göra något av det. Okay. Man skulle helst låta dem vara i fred. Nej, men ibland de börjar liksom klättra in och börjar komma lite för nära dörren och hålla på. Ja, det kanske var så då det har man ju, då har man helt kokande vatten på det. I trappan typ, upp till huset till mamma och pappa. Då var man väl liten när man skulle hjälpa till. Är det en grej? För att vi har lite otroligt problem på landet med myror. Och då sätter vi bara ut något myrgift. Myrgift, såklart. Men hälla vatten på det. Kokande, det är otroligt effektivt. Ska jag berätta för dig mina... Alltså. Hur kommer vi in på det här? Alltså, men det är... Häng med bara. Häng med, Marcus. Det är så här det går, andra timmen. Ja. Det är där då hamnar man lite var som helst. Ja. Så det är bara att hänga med. Ja. Jag hänger med. Men jag kan helt byta spår ifall jag är bort från döda djur och grejer. Ja, jag tycker det är lite obehagligt. Ja, men vi gör det. Jag vill inte döda någon. Det här var lite obehagligt. Jag vill berätta mer om djur jag har dödat. Jag skojar. Det tar vi sen. Nej, men jag kan fråga er om det är samma situation som jag är det. För jag känner mig riktigt dum häromdagen. Det var för en hyfsat lång dag. Eller, lång dag. Klockan var kanske 5 på eftermiddagen. Jag skulle komma hem. Och jag skulle slå in portkoden. Jag hade helt glömt bort den. Jag stod där. Hur många gånger har du slagit den innan? Vad så många? Hur många? Säkert. Tror han vet det, eller? Bara, 343! Nej, men då blir det troligt. Jag kommer säga 175. Ja. Och sen så skulle jag gå där och sen skulle jag gå in i porten. Men jag kom inte in. Fuck. Helt blank. Har du någonsin haft en sån situation där du bara helt blanka för någonting? Jag får det om någon... om de ringer för om dig. Någon står där nere och bara säger vad koden är. Jag vill komma in eller så här. Det lät väldigt hotfullt. Men jag menar det snarare så här. Säg vad koden är. Det var därför jag uttryckte mig så här konstigt. Men jag menar om jag ska få besök och så vill de komma in. Och så ringer de och så bara, kan du släppa in mig? Då tycker jag att det är jättesvårt att komma ihåg det. När jag inte står där själv. Ja. Då kan jag inte komma på det. Marcus har aldrig haft en sån bara hjärnsläppsgrej. För det här har jag haft med en gång till. Det här är oroväckande, det kan det vara. Nej. Men nej, det är inte alls det. Men det är bara så kul, man står där och man bara liksom, man står där och kliar sig med bara, fan nej, alltså jag kommer in här då. Men jag tror bara att det är en trötthetsgrej. Att du bara var trött. Jo, för jag har hänt med en gång tidigare med det här. Det var ju på universitetet. Och jag skulle gå och plugga. Rätt duktig, jag gick och jag var vaknade tidigt. Så vaknade då var klockan 6, käkade frukost. Gick ner och tänkte att jag går och pluggar. I det här första av alla. Sätter mig för skoldatorn. Och så ska jag bara logga in liksom, på datorn. Nej, ingen aning liksom. Fan, vad har man för liksom, användande hand? Alltså. Ja, men det händer ju oftast framför datorn. Man sitter där och bara trycker på... Google och så bara fan, sitter man bara och sitter och kliar sig ut bara. Ja, men det är som när man går för att hämta någonting i ett rum. Och sen så blir det någon som kanske frågar någonting. Så kommer in i rummet och bara kommer in i rummet och bara fan var det här? Ja, men det där händer ju ja, ofta. Så jag tror det är lite så här. Jo, det är klart. Jag försöker bara komma på när det har hänt. Men ja, alltså, det händer ju framförallt när man jobbar eller man sitter vid datorn. Men det kan också hända, det har också hänt när man typ ska laga mat. Jag ställer mig och typ hackar någonting och så glömmer jag det. Och så börjar jag plocka ut diskmaskinen och sen så bara, just det, fan, jag lagade ju mat. Fan, ska jag laga? Ja, vad har jag hackat här? Så kollar jag bara. Morot? Okay. En råtta. Det är en råtta. Jag tycker det var väldigt kul. Det är så dumt att gärna kan få så himla... Ja. Bara släppa det plötsligt. Ja. Så jag berättar till någon annan i 65-mikroklubben som du nu kommit en del av.
Yes. Exakt. Kul. Exakt, vi får se. De har gjort något dumt som kommer i den här klubben. Ah. Vi får se efter det avsnittet om han har sagt något riktigt dumt. Det får faktiskt göra. Så jag berättade det här. Fan, kom inte in i porten. Jag bara stod där. Jag var tvungen att ringa mamma. Mamma, vad fan är min portkod? Hon bara, hör vi henne? Jag bara, nej! Du borde ringt mig, för jag har det i min telefon. Ja, det var det jag tänkte göra. Men kom grannen och bara, fan ska jag in? Jag bara, ja, faktiskt. Han bara, bor du här? Jag känner inte igen dig. Det var faktiskt samma snubbe. Throwback. Ja. Ni som vet, ni vet. Min granne vill inte släppa in mig, för jag vill hälsa på dem 1000 gånger. Men han känner inte igen dig. Han bara, ska du in? Jag bara, han bara, varför? Jag bara, han bara, är det någon där inne? Som, han menar som jag ska träffa. Jag bara, nej, det hoppas jag inte. Han bara, fan ska du göra här då? Jag bara, vadå? Jag bor här. Han bara, Nick berättade det här i podden tidigare. Aha. För flera avsnitt sen. Och du träffar honom hur många gånger som helst. Ja, rätt ofta. Ja. Men fan är du? Men då så berättade jag till en annan medlem i 65 i klubben. Jag är så glad, för han hade också en story som jag tyckte var väldigt rolig. Det var nästan bättre. För de hade gått in på prov på skolan. Och då hade alla suttit sig ner och så börjat hålla på. Man fick uppgiften, så hade med sin dator framför sig. Och han hade suttit sig ner och så skulle liksom bara också logga in på datorn. Och han satt där på, fan. Kommer inte in liksom. Jag har ingen. Vad jävlar. Liksom har användarnamn och bara sitter i panik när de aldrig börjat skriva liksom. Det är ju prov liksom. Det här går ju på tid. Jag sitter där liksom och svettas. Vad fan är det här liksom. Och så hade efter några minuter så hade läraren kommit. Ja, hade läraren kommit bara. Går det? Du klickar enter. Det är inte ens någon ljusläder. Han går in på datorn och klickar enter. Han har inte ens testat att trycka på någonting. Han sitter där. Jag tyckte det var väldigt bra. Det var väldigt roligt. Det hade varit kul om han satt där liksom, i timmar och han vågat att fråga någonting. Och sen så bara, nej. Låtsas vara klar tidigt och drar. Men det som dock alltid händer mig, eller väldigt ofta i den kategorin av saker, det är att jag glömmer T. Ja. Att jag kan göra te typ fyra gånger på en dag kan jag göra te. Och så kommer jag ut i köket och bara, fan, så står den där och är iskall. Och så gör jag en ny. Ja. Och så händer det typ en timme senare bara, fan! Och så håller du på så hela dagen. Det är så. Har du någonsin värmt det då? Mycket den efterhand? Nej, för det blir för starkt. För att jag glömmer tepåsen i. Ja, men så är det. Så jag måste göra nytt varenda gång. Vet du vad jag hittade på Coop? Pyramidte. Det gjorde jag. Mm. Det är sant. Ja, de hade utkänning. Jag tog alla sista. Yes. Så jag gick med 6 stycken PGs liksom. De stora grejerna eller mindre? Ja, de hade bara 40 pack. Men det var så utförsäljning så det var tokbilligt. Fan, vad kul. Oj. Grattis. Ja, tack snälla. Tack. Nice. Mm. Kört bra faktiskt. Så nu är det bästa teet? Pyramidteet. Bästa sämsta teet. Överlägset. Riktigt dåligt. Det här är också en throwback. Du kanske kan förklara för Marcus. Nej, men de har slutat. Jag köper alltid PG tips förut. Mm. Pyramidte på såna av anledningar jag inte vet. Det har bara blivit så. Mm. Jag har tagit sen. Det ser lite fint ut. Det ser lite fint ut. Och det är lite unik. Men så sa jag till min syster, för jag höll på att få slut, så sa jag till min syster bara, men du, kan du köpa mer lite? Och hon berättade inte där då. Hon bara, Nick, ja, vi kan ta det sen. Och så bara ringde, så hördes inte. Så någon vecka senare så ringer jag bara. Jag bara, men vad är det då? Hon bara, nej, pyramidten, det finns inte längre. Det var liksom, det är ett sånt där, man kommer ihåg vissa moments i liv, typ när Michael Jackson dog i 9/11, när PG Tips blev platta. De har ändrat formen på själva påsen. Och du fick panik. Ja, jag fick panik. Så att nu, som tur var, hittade jag på Coop en reserv. Så att det finns, för allt jag vet så finns det en 240 stycken såna här tepåsar kvar i Sverige. De är hos mig. Tyvärr kommer jag inte in, för jag kan inte min portkod. Min lillebrorsa, han fick panik när han alltså käkat rasker, det brödet. På vågen. Är det den liksom lite gyllenbruna som är lite konstigt form? Nej, det är snarare jättebrun, alltså mörkbrun. Ja, mörkbrun rostbröd som heter rasker. Inte alls gott. Nej, alltså inte jättespeciellt. Nej. Men en dag hade någonting hänt med rasken. De hade börjat ha i lite så här fullkorn i den här rasken. Nej, vad fan. Och Myllerborsan fick ju panik liksom. Och han var väl kanske 5-6 år. Och han blev galen. För nu kommer inte saker vara som det alltid har varit. Åh nej. Men han har ju alltid varit lite aspig när det kommer till mat. Han käkar ju typ nuggets varenda fredag. Ja, han var riktigt jävla mat Asperger-barn. Ja. Men vad han gjorde då var att han var så arg. Först grät han och var arg. Sen så tog han fram papper och penna och skrev ett argt brev. Bra! Skickade det till ICA. Mm-hmm. Där man köper rasker, tänkte han.
Det är rätt rimligt ändå. Gud vad gulligt. Ja, det var väldigt när de fick det att läsa. Ja, och de fick det och de svarade också med handskrivet så här, ja, vi ber om ursäkt så här, men det här brödet är så jävla äckligt, som har det längre. Det är inte vi som gör brödet liksom. Vi köper in det. Du får skriva till pågen istället, men då han fullföljde inte. Nej, jag kommer inte ihåg om han gjorde det, men jag kommer ihåg att det var så jäkla sjukt att det var så viktigt för honom. Han liksom medans han, med tårögd, med blanka ögon, skrev han och rött ansikte av ilska, skrev han där brevet. Ändå han tårar på alltså. Papper. Ja. Har ni någonsin skickat in en alltså text på det sättet? Jag vet att du har gjort det i jobbet, men jag tänker mer när ni har varit små och sådär. Alltså, skickat in för man är irriterad. Nej, men vad som helst, typ till, det finns ju, man kan skicka in till tidningar, man, så här, typ till KP, alltså sådär. Har ni gjort någon sån grej när ni har varit små? En gång. Vad var det då? Och igen, jag tror det var äldre än vad borde varit. Nej, men vad var det då? Gias blodpudding. Va? Snackar om. Va? Det är ju Gias blodpudding. Nej, det är... alltså, heter den så? Den är Gia som en bärket. De är vanlig blodpudding, så halv månad. Jag visste inte att de hette så. Det var ju lite snarare för att jävlas, för att se vad som händer. Du bara, fan, men jag köpte... jag bytt form igen. Du, ska jag ju fråga om det fanns blod i? Nej, inte alls faktiskt. Då hade jag köpt två stycken. Jag hade återigen mycket, det gjorde man väl om man blev tyngre. Det är ju väldigt gott. Jag skulle fortfarande kunna äta det. Och jag blev så förbannad. För att två gånger var konsistensen så himla konstig. Alltså, den här var inte ätbar. Mm-hmm. Den var... som att äta gummi typ. Smakade konstigt. Och då är min ilska gråtandes. Rätt i ansiktet. Det grät. Så skrev jag in till dem. Vad fan är det för fel på puddingen? Vad är det för fel på puddingen? Jag fick en värdecheck med 100 kronor på vanliga produkter. Oh, värt. Ja, värt. Så att det är alltid värt att skriva in. För jag tror folk gör det här väldigt ofta. Jag tror att de skriver in för allt. Vi gjorde samma sak för Rickard. Jag var med Rickard och vi hade köpt så här, vi behövde bara snabb lunch. Vi värmde så här Felix färdig rätt typ. Och då var det köttbullar. Men så tog han, jag bet han in en av köttbullarna. Och det var ju 100% bara alltså bröd. Arvid, inte snacka döda djur. Det var bara bröd. För att de vill inte köpa dina överhuvudtaget. Nej. Och då tvingade jag dem att skriva in. Och han fick också så här värdekuponger på så här, typ 10 stycken Felix rätter. Liksom. Det var bröd i bullen? Jo, för att för ha det billigare så köttet är ju inte kött i de här eller köttbullarna i Felix färdigrätter. Men det här var inte 50% kött, det var noll. Det var bara brödsmulor som man tryckte ihop i en boll. En kant på en limpa som var brun. Sen, ja, men lite så. Men sen dess har inte vi köpt det, för man insåg verkligen att det är noll näring i de här. Ja, men jag tycker inte de där Felix rätterna är goda alltså. Nej. Var det inte Felix? Jo. Ja. Kan vart Windows. När jag pluggade i Lund, då fick jag så här, ibland när man var inne på föreläsning så gick man ut, sen man hade cyklat dit och då var det liksom så här, sadelskydd på alla cyklar, för då hade det varit något företag där som ville liksom annonsera. Och den här gången var det E.ON som hade gjort det, så då var det en rött sånt sadelskydd. Men det hade regnat. Och jag var trött som fan och jag bara satte mig på det här skyddet. Och cykla hem, kom hem och bara, fan. Och så var jag liksom, mina byxor var liksom helt röda. Va? På liksom där bak. Mm-hmm. Och jag blev så jävla förbannad och jag liksom försökte tvätta bort det. Det gick inte bort. Och då var jag så här, fan, nu, jag måste skriva till E.ON om det här liksom. Bra. Ja, men så gjorde jag inte det och så gick det typ några dagar. Och så var jag typ ute eller någonting. Jag hade druckit bärs. Och så skulle jag cykla hem. Och då, av någon anledning så gjorde jag samma misstag igen. Jag satte mig på det sadelskyddet en gång till. Förstörde till på byxor. Men får jag bara fråga en sak? Ja, innan det vi finns fortsätter. Många frågor här. Ja. Alltså det var inte du själv som hade satt på det här skyddet. Nej, utan det bara satt där när du kom ut. Och du vet att man ska ta av skyddet. Ja, men jag kommer inte ihåg. Alltså jag måste ju tagit av det. Men sen så har jag tänkt så här, fast det är ändå bra kvar att man typ sätter på det när man det inte använder cykeln. När det regnar och sen tar jag av den. Men det var inte du som satte dit den. Det var liksom E.ON själva som gjorde reklam. Okej, men då fattar jag. Men det sjuka är då att jag liksom gjorde samma misstag igen. Förstörde till par jeans. Och då blev jag förbannad på riktigt. Och då skrev jag ett argt mail till E.ON. Ja! Och de bara...
Först insåg jag hur dum jag var. Att jag bara, jag har förstört två par byxor. Inte en, på grund av er gratis sadelskydd. Jag vill, man kan ju inte be om pengarna tillbaka. För jag har ju inte köpt någonting. Men jag var så förbannad. Och, de, och då sa de såhär, de bara, skicka in byxorna till oss som bevis. Ja. Jag bara, jag kommer inte palla skicka in mina jeans till er. Och då var de bara så här, vet du vad, här har du 500 spänn som du kan lägga i, så här, som du kan köpa grejer på en webbshop. Ja. Jag bara, aha, okej. Okay. Så gick jag in i den här webbshoppen, det var hur nice grejer som helst där. Det kan jag tänka mig. Nice butik. De hade liksom inte bara lampor typ ja. Och sånt, för E.ON är ju något elföretag. Ja. De hade så här, nice, schyssta grejer man vill ha. Och då bara, och du köpte en cykelskydd. Ja, då shoppade jag på grejer. Jag betalade till och med 100 spänn för att jag hade gått över. Jag hade plockat saker för 600 kronor. Det var så bra grejer liksom. Det var så bra grejer. Så jag betalade. Så, det är så hela grejen slutar med att E.ON tjänar pengar. Det var en konstig historia. Det var deras liksom. Tanke från början bara. Jättebra ju. Pajar hans jeans. Ja, alltså bara, två par jeans. Mm, jeans plus skydd. Lika med 100 spänn. Ja, jag köpte lite så här vevradio. Ja, det känns inte lite onödigt. Såna där grejer. Nej, men jag tänkte så här, de hade lite prepper-grejer. Ah. Och jag bara, det här blir grymt bra att ha. Jag bara, plockade på mig lite grejer och var jättenöjd. Ja, men jag tror det var jättebra. Men du ser hur värt ändå det att skriva in. Nu, jag skulle säga 500 spänn var ju bra. Mm. Men jag tror man kan göra som väldigt mycket. För jag vet att Niklas, han sitter just nu, om man lyssnar på det här, och kommer sitta och skrika, för han har gjort en sån här sak. Aha. Han köpte Happy Socks. Och så han visste inte vad hans brevlåda var. Just det, det var det han sa sist. Ja, exakt. Och då så nämnde han det till dem och så skickade de fler igen. Istället för att ta upp det och fråga, vet du vad din brevlåda är? Så bara skickade de ut ett par till. Så att det är så här, om du bara klagar lite eller nämner någonting så får du väldigt mycket mer tillbaka. Ja, jag tror verkligen det finns folk som gör det här hela tiden. Ja, och jag vill uppmana om man inte är en sån person i och för sig. För då är man nog samtidigt lite oskön. Men om de verkligen gjort fel, om de förstört två par jeans, då ska man. Alltså de hade gjort det på riktigt. Ja. Jag tror jag skickade med någon bild. Snyggt. Då tycker jag att man ska. Eller blodpuddingen är dålig. Eller Findus har fuckat dig. Mm. Eller raskar du bara med fullkom. Eller raskar du med fullkom. Inte okay. Då har du rätt att stand your ground. Vad som skulle ju typ kunna hävda att det var du som förstörde dina egna byxor. Verkligen. Så att de var ju schyssta att de ens gav dig pengarna. Ja. Sen var det ju såklart dåligt att deras jävla skydd färgade efter, av sig. Alltså, jag är bara tacksam efterhand hur de hanterade det här. Så att E.ON, om ni lyssnar, sponsra den här podden. Big up! Ja, vad är det om det gäller? Ska vi ta något nytt ämne? Kör, hitta på något nytt. Det här var början, hur kom in på E.ON? Det har jag glömt bort min portkod. Jag tror jag ställde en fråga till er om ni hade mejlat in. Ja, och du snackade om debattartiklar och sånt. Och vi började snacka om blodpudding och sadelskydd. Debattartiklar? Men du frågade om man har skickat in någon insändare eller någonting till någon tidning. Ja, men det var ju så vi kom in på GS. Men har du någon sån här som du gärna skulle berätta om? Jag har faktiskt inte frågat dig. Alltså, nej. Jag sitter ju här och väntar liksom. Ja, jag tror det. Jag har bara gjort en sån grej. Och det var att jag skickade in en idé, alltså så här företagsidé till en podd som så här läste upp företagsidéer som folk skickade in. Det känns ju lite dumt, eller? Ja, jag tänkte på det idag, att bara varför i helvete gjorde jag det? Ja. Och de, alltså det är så jävla smart grej. Nej, men det är en sån idiotisk sak. Läser de upp den? Exakt. De läste... Vad är idén? Nej, men det var så här att idén var... Det här var innan jag visste att det fanns... så här, det finns något som heter Sandisk. Jag har en sån grej som man kan koppla in i sin telefon. Och så kan man föra över bilder till det. Till den lilla grejen. Den är typ så här stor. Ja. Så att man sätter in den och så för man över till den här lilla Sandisken. Och min idé var i princip det att så här, för det var också, förut var ju liksom minnet på telefonerna lite mindre.
Och jag kände hela tiden att jag fick fullt liksom, på bilder och sådär. Ja, det har man ju hört att folk får. Och det fick jag hela tiden. Så min idé var bara så här, fan, borde det inte finnas någon grej som har någon liten grej, så här, ett minne, typ som en USB, fast som funkar till ett sånt här litet iPhone-uttag. Ja, ni vet ju hur de ska. Ja, rätt bra idé faktiskt. Mm. Så då skrev jag in det. Och så läser de upp den. Och, men jag vill minnas att de tyckte den var ganska dålig. men det var lite kul att sen, bara några år senare, så bara fan, jag hade ändå någonting på spåret. För att nu har jag exakt en sån sak som jag liksom hade envisioned. Ja, det är cool då. Ja, så. Men du, lite idea, du har alltid varit lite ideas man då. Mm. Ja. I try my best. Jag tror du skulle säga att du kom på något sådär. Skickade Facebook till Mark Zuckerberg innan han gjorde det. Vadå? Vad menar du? Att din idé skulle vara toppen bra. Alltså verkligen, ja. De bara, tack för det här, vi tar patent på den här. Och nu är de liksom mångmiljardörer. Ja, exakt. Men det är för att, som sagt, jag tänkte på det idag. För att det här var ju en hyfsat stor podd. Och det var inte bara jag som skickade in liksom idéerna. Varför i helvete skickade alla in sina idéer? Det kanske var för att man... Sjukt smart av de som har podden. Det är otroligt. Det måste varit att... Äger liksom 140 bolag. För att de här snubbarna var ju lite så här... duktiga i branschen, så att säga. Som har hållit på med... startat företag och bla bla bla. Entreprenörer. Mm. Och självutnämnda drakar. Exakt, så det var lite som Shark Tank. Att man skickade in sin idé. Om de tyckte att den var bra, då kanske de hör av sig. Bara, det här vill vi göra med dig. Jaha, okej. För då fanns det, det måste ju funnits något incitament för mig att ens höra av mig. Ja, det är sant. Så att jag tror att det var så. Då är det lite rimligare. Ja, då är det bra idé. Så det har jag skickat in. Men jag har gjort många såna här grejer, men jag kommer inte på det i flera nu. Men jag vet att jag har gjort såna här grejer många gånger. Vi har ju kört nu i 1 timme och 25 minuter. Vi sa att vi skulle köra 1 timme och 30. Vill ni fortsätta, eller hur känner ni? Vi har ju en tid att passa, visserligen. Det är ju långt kvar egentligen, men... Vi kör en sista kortis. Jag har ju sitter bredvid bekvämt här faktiskt. Du sitter bekvämt? Jag sitter jävla bekvämt. Ja, men för jag personligen, jag känner ingen superstress att dra mig härifrån. Än i alla fall. Bra. Det betyder också att du har någonting på pappret här. Jag har en massa grejer här. Jo, jag säger dra fram någon som sitter och kliar i bakhuvudet. Den här är bara en liten kort grej som jag tycker var lite rolig. Ja. Och det, jag läste en artikel, eller jag läste en intervju med Filip Hammar och hans pappa och hans mamma. Filip Hammar, ni vet, Filip och Fredrik, de har precis gjort en film. Och så var det ett reportage när den här intervjuaren åkte med hem till Filips barndomshem och hälsade på hans föräldrar. Om ni inte vet vad filmen handlar om, så är det här med att Filips pappa är väldigt gammal. Han sitter bara hemma, gör inte så mycket. Och då har de gjort en film där de tar med honom till Frankrike. Och den heter liksom Den sista resan. Den går på bio nu. Men i alla fall... Den ska vara väldigt bra. Den ska tydligen vara ganska bra. Eller bra. Men då är bara... läste den här artikeln och så var det bara en liten rolig grej som jag bara vill läsa upp. Kör. För jag tyckte det var lite härligt på något sätt. Eller roligt framförallt. Och då är det så här va. Filip säger så här. Det är sällan du har visslat dig genom dagarna. Det kan man ändå konstatera, säger då Filip till sin pappa. Och då svarar pappan: ja, det är ännu en tråkig historia, ska jag säga, svarar då Lars. Jag kan inte vissla längre. Lite sorgligt. Men det var nog gulligt med det. Och sorgligt på samma gång. Ja. Vadå kan inte vissla längre? Kan man förlora den förmågan? Ja, men han... han menar väl på båda sätt. Det kanske han, det tror jag nog att man kan göra. Han är ju väldigt gammal. Han är ju kan leva livet på samma sätt. Fan. Nej, nu är jag också med. I klubben. Ja, exakt. Kan man inte vissla? Ja, väl med. Ja, den kändes jävligt slog. Ja. Men slog hårt. Det var då i filmen. Det här var då intervju. Ja, intervjun. Ja.
Ja, bara, jag vet inte. Men sen också i ett läge blir allting, då slår lite extra hårt. Mm. Men det är ju det där med äldre människor och att det är så många som är ensamma och sitter bara hemma liksom. Det är så jäkla konstigt varför vi har gjort det så i samhället. Alltså att det är liksom normen att man ska bo ensam eller typ i par. Mm. Och det är liksom ingen typ av norm att liksom man ska bo tillsammans. Och någonting hände, vet jag, under pandemin när folk verkligen var, de som bodde ensamma verkligen blev ännu mer ensamma, helt isolerade. Framförallt pensionärer som inte ens hade tillgång till de här digitala medierna och sånt. Alltså de var jätteolyckliga. Och då vet jag, då var det på nyheterna var det ett kompispar, alltså två tanter. Båda deras män hade liksom dött. Och de var typ 82, 83. Och de bara, fan, vi flyttar ihop. Jaha. Och så flyttade de ihop och bara plötsligt blev liksom vardagen mycket roligare. De hade mer pengar över, för då delar man på hyran. Och jag bara känner så här, alla ensamma gamlingar borde bara flytta ihop med en polare. Jag tror det heter äldreboende. Där alla i och för sig bor tillsammans. Ja, det är sant. Det finns ju. Men det finns ju de som inte vill flytta in dit, utan de vill bo kvar i sitt hem liksom. Ja, exakt, men då är det ju verkligen då kan man ju bo fler. Ja. Ja. Men det är jävligt sant att det finns äldreboende. Men jag vet vad du menar. Jag tycker absolut att det det är som att säga, det är en norm. Ingen vet väl om att man kan göra det. Mm. För jag skulle absolut kunna tänka, jag tror att man skulle kunna tänka sig det. Både att man är ensam 85 eller 80 plus och inte så mycket energi kvar. Mm. Klart jag hade kunnat tänka mig, tänk om vi tre liksom flyttade in. Alltså, ja, kul liksom. Det är väl uppenbarligen bättre för en. Det finns ju anledningar varför man inte skulle, men egentligen varför inte. Mm. Det hade ju varit mycket roligare. Hade inte din, var det inte din mormor typ, eller din mormors kompisar som hade flyttat ihop, som var typ två systrar som var så 90 år gamla? Ja, vad blir det? Hennes kusiner tror jag. De har alltid bott tillsammans. Men de hade gjort så, eller hur? Men jag tror att de alltid bott tillsammans. Ja. Fan, imponerad att du kommer ihåg det. Du sa ju det i podden. Ja, kanske gjorde det. Jag har ju säkert tittat på det igen. Jag satt ju och kollade på varenda jävla avsnitt förut. Nu slipper jag. Men då får man ju tänka på, när jag var i Japan var det någonting jag läste en bok medan jag reste genom Japan. Och det här är liksom, vissa har hört det här innan, men det finns ju någonting som heter blå zoner. Det är ju när folk, i sådana zoner i världen där folk blir svingamla. Jaha, okej. Det finns en sån Netflix-serie där de försöker ta reda på hemligheterna. Hur kan folk bli så jäkla gamla och vara så pigga och må så bra? Och just på Okinawa, vilken ö i södra Japan, där är det framförallt en del av Okinawa där folk blir alltså jätte gamla. Och då kollar man på sig, men vad är det för någonting? Och i Japan, vad de har där är något som heter ikigai. Och ikigai betyder liksom typ syftet med att gå upp på morgonen, betyder det typ. Och då är det att när man blir äldre och man kanske inte jobbar på samma jobb längre, utan man blir pensionär, och då, vad ska man ägna sig åt? Och då är ikigai allt det här som man ägnar sig åt under dagen. Och då ingår det flera olika grejer. En grej att man ska ha närhet till naturen, att man ska jobba med sina händer. Alla har så små trädgårdar och man odlar liksom grönsaker och sånt, och det mår de bra av. Det andra är att de äter hälsosamt och att de rör sig mycket. Och att de har ett socialt liv. Och om man har alla de här grejerna liksom, då har man liksom sin ikigai, då har man hittat sitt syfte. Och då blir man jättegammal. Mm. Och det är ju någonting som vi, så här, i Sverige så blir vi ganska gamla. Men jag tror att många inte riktigt hittar sitt, det där med att hitta sitt syfte och det där med att så här, vi tar inte hand om våra äldre och sådana där grejer. Men vi är också väldigt ensamma. Vi har ju typ mest ensamboenden i hela världen. Jag tror att vi skulle kunna bli så här 200 år gamla. Om vi bara är lite mer socialt. Ja, alltså, ja, det tror jag. Men det känner man ju själv att det är ju det som är det typ viktigaste. Ja. Alltså det behöver man inte liksom veta. Eller det behöver man inte ha någon forskning på. Det känner man ju alltid liksom så här. Nej, man vill ju, alltså, de som du nämnde, det är det man vill ju liksom förstå är det viktigaste. Men som man lätt glömmer bort det kanske. Ja, men det är konstigt att det är så svårt, menar jag. Att vi då lever så ensamma som vi gör. Alla vet ju att det är ju fett dumt och farligt och sådär. Det hade ju varit mycket bättre om vi typ, som du var inne lite på, att så här,
Varför bor inte typ våra farföräldrar och morföräldrar och sådär? Varför bor inte de hemma hos sina barn? Eller varför bor inte vi fortfarande hos våra barn eller våra föräldrar? Så är många länder. Kan man vända på det dock? Sen säger jag inte att jag hade velat det, men det, man kanske hade mått bättre av det. Alltså. Ja, men det är det jag undrar. Jag tänker komma fram. Har vi blivit då? Är det så ingrott i oss så att vi hade mått sämre av det? Överlag? Ja. Hade det varit så att vi inte hade klarat det? Och folk plötsligt blir assura? Alltså, jag tror att man mår bra av att inte bo hemma hos sina föräldrar. Jag tror att det är en instinkt. Man vill ju inte göra det när man blir, kommer upp i en viss ålder. Men just det där men det med, kanske hade varit bra. Men just det där med hur man behandlar de äldre, det känns fel. Ja. Som man gör nu. Ja. Det känns inte rätt. Men å andra sidan, man vill inte heller ägna massa tid åt att handla massa jag gamla tror människor. Det är väldigt svårt. Jag tror väl det, vi har väl en gammal i vår släkt just nu. Och jag vet att de, alla systrarna, mamma, alla håller på väl, alltså, så mycket som man kan. Men det är ju som säger svårt att göra allt. För man kan ju inte vara med dem 24-7 liksom. Men vi har någon bild i Sverige om att eftersom vi bor i ett sånt utvecklat välfärdssamhälle, att staten eller det offentliga ska gå in och hjälpa jättemycket liksom. Och det är deras ansvar att de äldre ska må bra och så. Ja. Att vi har liksom blivit lite för chill med det och lutat oss tillbaka. Men det där är inte vårt ansvar. Nej. Men det blir väldigt konstigt då. Ja. Nej, men det visar väl någonstans att precis, om inte tvånget finns. Många länder kan tänka mig att tvånget är. Då är alternativet antingen så tar ni hand om era föräldrar, de här gamla. Eller så kommer de antagligen dö. För att vi tar inte hand om dem, alltså staten. Eller vet ni, kan det vara så vissa ställen? Ja, absolut. Och vissa ställen får ju många barn som någon typ av försäkring att så någon av de här kommer ju kunna ta hand om en när jag blir äldre. Men vi tänker inte så i Sverige. Jag vet Nej, så jag undrar de andra länderna om de hade möjligheten att de inte hade velat ha det så. Ja. Det är bara att de är tvungna. Mm. Men. Jo, men frågan är bara om även om de hade gjort det kanske, om de hade haft det mer välställt, så är frågan om De kanske mår bättre än vad vi gör nu, när de inte lever som vi gör. Det vet man inte, men där tror det kan jag. Ju vara så. Ja. Jag tror det där kommer vara bra med AI och internet och sånt där. Då kommer man ju leva mycket mer digitalt och tillsammans, tror jag, när vi är det. Ja, alltså, när vi är gamla, vi kommer ju raida Orgrimmar i World of Warcraft tillsammans. Jag tror faktiskt. Fatta kul. Ja, absolut. Vi får hoppas. Jag har ju V-glasögon nu, liksom kralligaste i mitt liv. En ork som springer runt. Ja, liksom. Ja. Ja. Det tror jag. Då behöver man inga barnbarn. Nej. Man har bara virtuella barnbarn. Man behöver ingen seniorboende heller. Man sluta bor bara i spela sin... så mycket. Man bor i sitt VR-set. Ja. Men, on happy note. Jag hörde att Sverige hade klättrat och blivit fjärde gladaste landet. Mm. Är det så? I världen. Från 7 till 4 nu. Snyggt. Och det är mycket gladare. Men om det är vi gladare att alla andra blir mindre glada. Är du glad som förra året? Ja, det är jag fan. Du ser. Arvid jag är fan på bättre humör. Ja, Arvid. Jo, det är jag nog. Ja, jag tror att jag är glad där är också faktiskt. Så att det är, ni ser. Men det är bara för att jag tränar mer nu. Men vi lyfter statistiken. Det gör därför. Vi. Men kom ihåg, vi är inte glada. Så vi kan bli gladare. Nej, exakt. Danmark är väl gladast. Tror jag. Jag tror Finland var faktiskt gladast. Nej, de brukar säga att det är Danmark som är gladast. Ja, de är säkert två. Ja, säkert två. Det känns som att Danmark är gladare än vad vi är. Ja, tror du? De känns är konstant fulla liksom. Men det Danmark känns det ju som det. Sa jag det här förresten på tal om Danmark till dig? Nej, förlåt, det bara slog mig. Du måste bara berätta det här. En lag som är 100% sann. Arvid, känner du igen här? Ja, en jag har en annan Danmark. Lag tror jag. Ja, det här är en... om... Som jag tänker på. Du fryser mellan Sverige och Danmark. Alltså isen. Typ bara fryser. Om du fryser. Nej, om du, isen fryser över. Ja. Och du kan gå från, om en svensk då får för sig att gå från Sverige till Danmark. Så enligt lag, det här är en lag som är kvar sedan långt tillbaks och bara tog alldeles bort. Då har danskarna rätt att slå ihjäl den här svensken med pinnar. Om den... jo, enligt lag har det rätt. Om svensken går över vattnet när det är fruset. Så har dansken rätt att slå ihjäl personen med. Men just pinnar? Bara. Ja, just pinnar. Ah, okay. Bara pinnar. Snackar du liksom, vad är det för slags pinnar vi snackar om? En helst trä.
Jo, men är det liksom en gren eller är det en... Så länge det är ospecifierat. Det är upp till domstolen att bestämma. Your honor, that is not a stick. Marit, vad är du för lag? Nej, men det här har redan dragit. Det man får döda katter om de... Exakt, du får elda upp en katt om. Nej, men det var bara någon lag i Milano. Jag tror att jag fick fram den här lagen när jag frågade ChatGPT om alltså så här roliga facts. Så att jag har ju dragit den här för dig. Men då var det att man måste le i offentligheten i Milano. Det är en gammal lag som fortfarande står i någon lagbok, I guess, som de har kvar, men som absolut, eller förmodligen inte är lagligt bindande, kan man säga så. Men det står i alla fall i deras lagtext. Ganska kul. Jag kommer att tänka på en grej där med Danmark. Jag läste om en historia att det händer ju, det är väldigt sällan, men det händer att älgar simmar över från Sverige till Danmark. Aha. De har ju inte älg i Danmark. Nej. Så att det här blev ju en nationell nyhet för några år sedan när det kom en älg. Och de bara, så här, de döpte den till någonting och det blev liksom viral. Och så var det en snubbe som råkade köra på den med sin bil. Och han blev liksom... Han blev så här hatad. Han fick så dödshot och sånt. Liksom. För folk hade börjat liksom lära känna den här älgen. Så körde han på den. Och fick liksom dödshot hem sig. Det var efter det året som Danmark gick från etta till gladast. Till tre. Det var då det gick upp som gladast. Eller gladare. För vi hade dödat danskens jävla älg. Yes! En älg. Vad sjukt! Ja. Det var en väldigt bra historia faktiskt. Ja, det var väldigt roligt. Den hade allt, den hade glädje, den hade tro. Den hade... Ja. Och sen den dagen så står det i svensk lagtext att om det kommer en dansk jävla älg simmande, då får man köra på det jävligt. Alltså, jag tänker bara den här personen som kör den här bilen. Han vet ju mycket väl om att det finns en älg i Danmark. Alla vet ju om det. Det är ju landsnyhet. Och han... Plivs har han kört på den. Förstår du när han sitter där och bara inser vad han gjort? Ja, visst. Vad gör han? Fuck. Jävlar under mattan. Nej, det går ju inte att gömma en älg i Danmark heller. Folk märker liksom. Ja, det har hänt en grej. Ja, det är den danska älgen. Den ligger här. Fan, den ser ju påkörd ut den där. Vet du vad, ja, vad det händer en grej, va? Ringer till polisen och säger det. Och polisen bara, fy helvete. Du ska dö. Du får gå över isen. Så får de slå dem med pinnar. Som straff. Du får gå upp. Ja. Du kommer gå samma öde. Ja. Som alien. Vi pratar väl också om alternativa straff. Ja, det här har vi exakt. Ah. Vilket vi tycker fortfarande något som borde liksom bli en grej. Så det kan vara en fråga. Vad hade du implementerat som straff? Vad tycker du saknas? För jag tycker ibland att straffen är lite för lame. Och det här är efter att då i Skottland så hade de en kille som blev en plånbok. Vadå blev en plånbok? Exakt. Hans straff. Så han nöjd var att jag ställde frågan. Han var också en fråga. Exakt. Du ställer en fråga. Nej, hans straff för att han var en grave robber. Aha. Och hans straff var att de tog hans skinn och gjorde en plånbok utav honom. Det här var länge sedan. Det var ett tag sedan. Ja. Minst 30 år. Nej, men jag tycker bara det är så bra att ha alternativa straff. Och ett straff är då till exempel om du kör på älg. Inte minst landets älga. Enda. Älga? Vad sa du? Ja. Det är för att du ska behöva, jag vet inte vad, klä ut dig till en älg. Du ska ta älgens plats. Exakt, man får lajva älg. Det är bra. Så vad vill du ha som straff? Ja, bra fråga. Jag tänker så här, om man snattar en glass i en butik. Exakt. Vad då ska man tvingas äta 170 glassar. Ja. Till exempel. Det är jättebra straff. Ja. Jag tror att barnen kommer lära sig ack så mycket mer av det. Ja. Än att de får skriva på ett papper hos polisen. Exakt. Har ni sett filmen Matilda? Känner ni till den? Ja, det var länge sedan. Jag har hört talas om Matilda. Där är ju en scen som förföljde mig. Som jag drömde jättemycket mardrömmar om när jag var liten. Mm-hmm. Och hon över dig överallt. Klättrade runt som myren. Nej, hon tvingade mig. Jag kommer inte. Men i den här filmen så är det en scen där en pojke tvingas äta
en, alltså, tänk dig en gigantisk jävla paj. alltså en chokladpaj. Och han har gjort någonting. Han har varit lite busig, I guess. Och så tvingas han äta den här pajen. Det står så här en stor, en så här arg tant och bara, du måste äta den här pajen. Och tvingar honom att äta. Så det är ett straff. Ja, det är absolut ett straff. Den scenen är så jävla obehaglig. Jag såg den när jag var liten. Jag bara hade mardrömmar hur länge som helst. Mm. Jag bara tänkte om ni hade haft samma upplevelse. Nej, men nästan. Ja, just den scenen. Den är hemsk. Nej, inte av den scenen. Framförallt inte den scenen. Men jag måste berätta något annat som jag kommer att tänka på då. Det här är de Klara och Lydia Sandström. Ja. När de var små så... Så att hennes, deras föräldrar var bland med i reklamer. En, ja. Och en av reklamerna var för köttbullar. Och då hade de kommit hem och de här två barnen då, Lydia och Klara, skulle äta då köttbullar i reklamfilmen. Men det var ju take efter take efter take. Så att de åt så jävla mycket köttbullar. Så de bara spydde liksom typ några dagar. För de hade varit intvingade så otroligt många köttbullar. Fan. Så att, ja. Jag har gjort det där också. Fast det var, när jag var liten fick jag aldrig äta sötsaker. Aha. Alltså det var liksom så här no. Men ja, vad åt du då istället liksom? Russin och mandlar? Ja, jag fick russin och mandlar. Såna där, vad heter de där små mandelgrejerna man har i en nyponsoppa? Biskvier, heter det så? Ja, det är en grej. De är goda. De är goda. Ja. De fanns i skafferiet, käkar de ibland. Men aldrig godis. Men godis liksom. Nej, det tog ett tag innan jag fick smaka godis första gången. Men en av de första gångerna jag fick smaka det var hos min farmor i Västerås. Och då var det, jag tror det var midsommar eller något sånt. Och jag hade fått, först hade jag käkat kanske 2 liter jordgubbar. Massa jävla jordgubbar. Sen fick jag godis, jag bara tryckte allt. Jag käkade typ en påse chips. Jag bara sa, gud det här är liksom, ingen stoppar mig. This is heaven. Så jag bara fortsatte, jag käkade helt typ noblesseask. De här små, jävlar, smala. Eller, jag käkade massa grejer liksom. Och sen skulle jag gå och lägga mig. Men lillebrorsan var liten, han låg och sov i en spjälsäng. Fast han var lite för gammal för det. Men det var där han fick sova. Och jag sov på en madrass bredvid. Men då jag skulle precis somna. Men då vaknade jag upp och det snurrade. Och jag bara, nu händer det. Och då ställde jag mig upp, kollade ner på min lillebrorsan som låg där och sov. Och bara spydde i hans öra. Bara över hela hans huvud. Nej. Varför siktar du på honom? För? Jag vet inte. Det var som att det kändes naturligt att böja sig över någonting. Ja. Och eftersom jag hade någon säng. Jag låg bara på en madrass på golvet. Så ställde jag mig upp och spydde ner på honom. Ja. Oj. Alla jordgubbar, noblessen, chipsen. Alltså den där sugar rushen måste ha varit... Den högsta någonsin. Ja. Framförallt så mycket volym som jordgubbarna tog upp i min mage. Oh. Ja, så då spydde jag ner honom. Men rätt kul ändå att kunna komma ihåg att man hade så här, man verkligen fick käka plötsligt så himla mycket. Tänk att aldrig har ätit någonting så gott. Kan bara smaka godis hur som. Men jag tänker mig att det låter lite som att det här var en taktik från dina föräldrars eller sida, att de liksom, du har aldrig fått äta godis. Ja, men du är kvar i ditt pajtrauma. Ja, men det är mitt liv. Jag har bara inget annat att utgå ifrån. Att de bara, han har aldrig ätit paj. Han har aldrig ätit godis. Ge honom och blessa igenom. Så bara, så får du det där liksom traumat. Och så äter du aldrig det igen. Men obviously så misslyckades han. För att du äter väl fortfarande godis, eller? Det händer att jag gör det. Ja. Men framförallt, jag kommer ihåg att jag tittade i min lillebrorsas öra. Liksom. Och så kände jag hur det bara kom. Det är som en, liksom, den värsta typen av Wet Willy. Nästan i verkligen. Ja. Kanske jag slutar på den. Ja, okej. Eller vad känner du? Oh, that bombshell. Ja, men jag känner att jag orkar inte gå på en till. Nej. Nej, jag vet inte. Istället för att vänta på att Marcus kommer tillbaka inte, nästa gång. Exakt, jag vill inte dra en spyhistoria. För nej, det är inget nej, kul. Nej, det räcker för mig. Faktiskt, det räcker med en. Det får jag faktiskt göra. Jag sparar min till en annan gång. Bra. Nej, men du får tacka. Ja, stort tack för att du var med. Och vi ses i nästa avsnitt, ni där som har tittat. Och tack till dig också. Tack min kollega Nico här. Ja. Tack så får ni inte glömma att prenumerera. Ni får gärna likea. Och så får ni gärna kommentera. Donera massa pengar. Donera alla era pengar. Och framförallt Eon om de lyssnar. Ja, Eon. Bra.
Då säger vi så. Dunder. Ciao. Tack snälla.